Ställa till det här. Det har vi gjort förr, så att säga. Alltså. Ja, du, kära Conny. Ja, kära Carl. Ja. Jag ska ställa in lite sådär. Mm. Ja. Ja, det är ny vecka, det är måndag. Ja, det var en händelserik helg, du. Det får man lov att säga. Mm. Söndagen bjöd ju på en hel del intressanta artiklar i medielandskapet här i landet. Men shit, alltså. Ja, kan man säga. Och vet du, det var inget X22 förrän igår på söndagen, då var det aldrig X22. Och vet du, dessutom så var det 2,14 långt. Det måste det kortaste hittills. Nej, det var mysstandard på det liksom. Ja. Men med det, å andra sidan, de hade ett långt klipp med Donald Trump när han pratade också. Ja. Det var nog meningen. Ja, det är så nu. Ja. Det slank nog inte in av en slump. Och det där talet var väl vad det var, va? Ja. Men det var det han höll alltså i fredags. Mm. Ja, jag kommer inte ihåg var han var någonstans. Spelar ingen roll. Han var i USA och spelar en roll. Ja, ja, det, vi kommer tillbaka till det. Sådär. Ja. Så att, ja. Nej, jag vet inte nu. Det börjar ju kännas lite... Ja, den här 167:e postningen av Q, tror jag det var. Faktiskt. Det här med Keystone, alltså. Mm. Den amerikanska... Grundbulten. Ja, det är liksom själva grundstenen för hela konstitutionen där. Mm. Presidenten som överbefälhavare, den amerikanska militären och befolkningen. Ja. Det var hela prylen, alltså. Det var folkbildning som var hela gåtan, liksom, the question. Ja, hur du än vänder och vrider på saker och ting, gissa vad en nation, ett land, kallar det vår vill om vi skiter i orden. Gissa vad det hänger på. Oh. Ja, men det är befolkningens medvetande nivå. Ja. Oh. Det kan aldrig vara något fan, annat. Vad konstigt, alltså. Oh. Har vi sagt det någon gång? Du har sagt det i alla fall. Jag har mest bara hållit med. Ja. Oh. Ja. Precis, vad bra att du sa det. Ja. Ja. Du, vet du vad, det är måndag idag. Jaha, det är det, det är ny vecka. Ja. Och det är inte vilken måndag som helst. Nej, det är det inte. Nej, heller. Det är visst den 11 september 2023. Minsa, ja. Kära vänner, det är dags för ett måndags mys. Wow. Tyvärr frus din bildpris här, så jag såg bra. Nu rullar det igen. Ja, gräset växer mer än någonsin. Det gör det, ta mig fan. Det är helt otroligt, alltså. Vilket väder, det måste vara klimatförändringarna. Det är klart det. Ja, ja, det är det. Vad skulle det annars vara? Jag har ingen aning. Ja. Kanske sådana här sällsynta väderfenomen. Ja, precis, alltså. Ja. 11 september. Anna Lind dog också den 11 september. Mm. Det var mycket konstigt med det där dödsfallet. Ja, men så kan man säga. Ja. Så kan man säga. Han hade väldigt dåligt namn, den här Mihailo Mihailovic. Det har funnits en Mihailo Mihailovic tidigare i historien. Det verkar svårt att se någon döpte sitt barn till det där, alltså. Ja, med tanke på den historiska figuren så... Ja. Jättemärkligt, alltså. Mm. Anna Lind, hon hade väl idéer om det här med CIA och deras Black Ops, va? Deras, det hade hon. Ja, hon var inte helt i fred. Black Sites, de hemliga fängelserna. Mm, ja, de hemliga egyptier, eller Bromma, va? Var det så? Ja, Bromma, visst. Ja. Agneta Blidberg var väl... förundersökningsledare. Hon tar alltid sin man, sa hon. Ja, ja, det tror jag. Okay, hon hade väl med Rotel 41 att göra, så vitt jag kan påminna mig. Där fanns väl Thomas Boström och Claes Borgström också, och Allan Kammitz. Om du säger så är det säkert så. Jag känner igen en del namn och en del namn känner jag inte igen. Jag tror det är lite sådär faktiskt. Ja, sen, var det väl där sen var det väl sådär övervakningskameror också, va? Det vet jag inte. Jo, men det var inte det på, var det inte det på NK på Fornings där? Ja, har jag för mig.
Alltså det var ju konstigt med de där övervakningskamerorna på den tiden i stan. Så då, som alla forexkontor hade till exempel, de hade ju samma företag som hade installerat det här kamerasystemen. Och det var inte utan att man faktiskt hade en känsla av att det där, det fanns fler med att titta på kamerorna. Jag hade det företaget också på krogen. Och övervakningskameror. Det var alldeles säkert att polisen tittade på kameran, fast inte jag hade lämnat något tillstånd för det. Men jag gjorde ju ingenting för... Men det var vi inte riktigt... Inte så, vi var inte så okontanta. De hade inte hittat på det där med... ja, hon... Götbladskan ändå. Ja, det där är liksom större och mer... Inte jag tror, jag, folk ja, allmänhet. Jag tror det faktiskt. Ja. Ja, det var lustigt och konstigt det där med... Jag undrar hur mycket hade de. Fanns det kanske mer på de där videofilmerna, tror jag. Kanske det. Från Forex. Kan ha varit så. Och sen, vet du, de flög ju faktiskt in en... ja, en rysk läkare för den här operationen också. Det var ju konstigt. Okej, okay, det är konstigt. Leveroperationen. Det var också konstigt. Massa märkligheter med det där. Var det faktiskt. Så mycket kan man säga. Ja. Och nu är Jens Stoltenberg alldeles förtvivlad alltså. Och det var 20 år sedan mordet på Anna Lind. Och han, ja, hur han förlorade sin nära väninna. Hur är det med Jens egentligen, tror du? Ja du, det där är någonting som är värt att fundera på. Vad tror jag om Jens? Jag tror att han har varit med länge i spelet. Det tror jag också. Frågan är hur gammalt spelet är. Det är väl det vi kommer tillbaka till. Nu har ju genierna kommit fram till att i så fall måste ju Ericsson samarbeta med Space Force. Ja. Ja, det måste de. Jag känner liksom bara att, men har inte det framgått liksom? Att det måste vara så. För att det här ska vara möjligt måste man ha kontroll på Ericsson. Det är inte exakt skitsvårt att haja. Och man har haft kontroll på Ericsson i evärdliga tider. Och till slut går man ut med det öppet. Att man är överrock. Ja. Och det säger ju ingenting om vad man har gjort tidigare. Grejen är att det måste vara så också, för hur ska du annars kunna motverka det här eländet som vi har skapat tillsammans? Vår ignorans. Det förstår inte jag heller, men eftersom folk har den frågeställningen fortfarande. Alltså, när Jacob Wallenberg står bakom Donald Trump där med handen i byxfickan och slipsen på snedden och oknäppt kavaj, så det har vi sagt på en föreläsning en gång, och då vi noga präntar in att det där kan inte möjligtvis ha varit någonting han hade valt frivilligt och se ut sådär, va? Men jag vet inte fan, det verkar inte liksom ha, och då är det väl, jag vet inte, vad är det, 80 000 personer som har sett den där eller sådär, den föreläsningen eller något sånt där, va? Ja, jag vet inte vilken de, men de ligger där runt omkring. Ja, det är nästan 400 000 på fyra. Alltså, alltså 100 000 i snitt. Alltså. Mm. Och det här är ju väldigt märkligt, tycker vi var väldigt tydliga. Vi har varit väldigt tydliga vid ett flertal tillfällen i den frågan. Alltså, det är klart att det här man måste ha egna skådisar med på andra sidan. Och de kan liksom inte tala om att de är det. Nej, alltså infiltration funkar åt bägge hållen. Ja, men ska man röka ur korruption och sådär, då kan man inte tala om att nu kommer jag att ta korruptionen. Det går inte. Då slutar de korrumpera sig eller vara korrumperade. Det är som att gå ut i en boxningsmatch och varsko på motståndare. Jag börjar med en högerkrok. Ja. Alltså du vet. Ja. Nej, men, ja, jag vet inte. Nej, men jag känner lite på mig att det här med Anna Lind kommer upp i samband med det här. Alltså jag är rätt så säker på att det finns kamerabilder som kommer ändra på saker faktiskt. Mm. Det är jag rätt så säker på. Sen med det sagt också, man ska också vara jävligt medveten om att det kommer nog att komma jävligt mycket bild- och filmmaterial som är fejkat också. Ja, det kan man säga. Överlag och sånt där. Det ska man också ha i åtanke nu.
faktiskt. Jag menar, den här deepfake-tekniken som finns, det går ju att ja. Så, tror inte på alla filmer man ser, utan tar det lugnt. Och, du har ju sagt någonting om det där artig och kall. Och, kort och såna här kroppar och hejå liksom. Ja, det verkar komma tillbaks liksom. Det verkar bli måluppfyllnad här alltså. Sådär. Ja. Ja. Och vi ska som vanligt börja med att tacka för allt ni gör. Och ni märker hur det här nu, antingen folk vill eller inte, så konvergerar i alla fall. Det hjälper liksom inte att säga att det här, ja, det finns nog ingen planering. Men alla de som säger så, de säger att de hoppas att det finns en, naturligtvis då liksom. Ja, man bara, nej, vi kommer glömma bort vad du har sagt. Det är ingen fara, ta det lugnt. Ja, men så faktiskt. Ja. Hej och hå, liksom. Jag kommer speciellt glömma bort alla de som, men det finns inget att göra ändå. Nej, okej. Okay. Lägg den ner då. Men nu tycks det emellertid, ja, men som sagt, tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och naturligtvis tack för att ni hakar på Telegramtjänsten och ja, att ni är vad ni är i det här. Ni är den förändring som vi vill se i vår omvärld. Det är helt engagemang helt enkelt. Ja. För det är det som måste till. Jag undrar ju om inte Stoltenberg, Utöja, Lind, Israel, någon form av underrättelsetjänst finns med i den här grytan. Det är nog lite av huvudingredienserna faktiskt. Ja. Det kan man nog fan. Man kan väl nästan säga så här att om de här små penningmonarkierna i Skandinavien. Man måste nästan ha förberett slutscenerna där rätt så rigoröst. De måste nog nästan vara förberedda på ett väldigt, väldigt tidigt stadium för att spelas ut sent i det här spelet. Ja, man bör nog ha haft hyfsat klart för sig hur man vill att slutet ska se ut när man har avvist. Ja, vi kommer ju tillbaka till det här med våran store favorit Alex Jones till exempel. Han hade ju ett litet videomöte med en annan av våra stora favoriter. Han med röda träningsoverallsjackan med Sovjetunionen. Ja, och jag frågade ju Conny häromdagen om han trodde han kanske var någon form av skådis sådär. Conny var väl liksom måttligt intresserad, men han sa att det skulle kunna vara så liksom sådär. Och så snygg maskhållning alltså sådär. Och tänkte då att jag skulle få något utbrott eller sådär. Göra någon publik fadäs liksom sådär. Så. Ja, men det gjorde jag inte. Jag maskade. Nej, men som sagt, det tog inte så lång tid efter att vi hade anfört att han är lika charmigt yv som, vi sa ju inte att det var Alex Jones, det gjorde vi inte så, men han var charmigt, eller inte så charmigt yv, helt jobbig liksom, ja. Och ingen av oss pallar med på Alex Jones då, så där, för det är helt över. Ja, det är bara så over the top. Ja, visst. Men det är ju trevligt när over the top-gubbarna hittar varandra. Ja, eller hur? Alltså. Ja, fan, det är briljant. Det vart rena änglakören alltså. Ja, ultra-amerikanen och den gamla kommunisten. Ja, men dra mot helvete alltså, när man hörde den där. Alltså. Det var ju... Ja, och då kan man säga så här, då, så som markör då. Var någonstans i utvecklingsförloppet. Nu slutar man leden alltså. På alltså lägre befolkningsmässiga nivåer. Här är det liksom rabulistfasoner alltså. Ja, är det någon som undrar hur konvergering går till och ser ut som en tittad här så? Nu har du två ytterligheter som möts i enhet. Ja, visst. Och exakt samma sak va? Och Alex Jones, han kunde inte låta bli och säga att det är samma globalister som har försökt infiltrera Ryssland, som har infiltrerat
USA. Det kunde han inte låta bli att säga. Vilka globalister finns både där och ja, vilka är det? Det måste vara Rothschild. I 182 länder till. Möjligen. Vet jag, det var länge sedan Rockefeller däremot i en luring, vet du. Oj, oj. Ja. Sen vet jag aldrig Klaus Schwab. Ja. You never know. Och tar på skådespelare. Ja. Vi får se, vi får se. Ja, men det är fantastiskt att se faktiskt, det måste jag säga. Ja. Det är helt mått. Och sen tar vi lite svensk nivå på det här då. Och då visar det sig då att... Ja, vi sänker det alltså. Ja, precis. Mm. Och då visar det sig Magdalenas gamla städerska där, hon kan utvisas på nytt innan hon får vittna, för hon har ingen uppehållstillstånd i Sverige, så det kan hon kanske inte bli några rättsliga påföljder där. Och vi tänker... Kafka! Vi tänker i vårt stilla sinne då naturligtvis, alltså. Robert O'Brien. Ja. Det svenska rättssystemet är all sin prydnad. Det är liksom bara beskåda och häpnas. Det här är värt att försvara alltså. Ja, absolut. Ja. Det här ska vi ha. Det här är bra skit. Ja. Nej, jag vet inte fan alltså. Kan det bli så jävla mycket dummare? Ja, papp. Nu är folk tar det som en utmaning. Ja. Antichrist. Ja. För första gången får vi redigera ett mys, tror jag. Ja. Vi tar bort den kommentaren. Nej, det gör vi inte. Vi kommer att bli ännu dummare. Vi kör i mål live så att säga. Direkt. En tagning bara. Vi tar inte om. Nej. Ja. Meta anklagar sin grupptalan för att ha brutit mot amerikanska integritetslagar genom att samlat in känslig information om användares hälsotillstånd med hjälp av spårning på olika patientportaler. Nu har personerna bakom stämningen fått klartecken av en federal domare och gå vidare med ärendet alltså. Och det är Reuters som rapporterar det här. Personerna bakom stämningen hävdar att spårningsverktyget har varit installerat på patientportalerna och att Meta har kunnat tjäna pengar på information genom riktad annonsering. Varken Meta eller någon juridisk representant för företaget har kommit med någon kommentar kring det här. Jag tror att det här är bara en liten del av allt som kommer i det här. Och jag tror att Meta kommer ha betalningssvårigheter, inte inom någon sådär jätteavlägsen framtid alltså. Och jag tror att det blir så lite värden kvar av Meta att det är nog lika bra att det blir någon form av, ja vad kan vi säga? Ska vi säga kanske ett statligt övertagande av någon, eller kanske varje land eller något, det vet jag inte, men någonting blir det nog i den vägen. Jag verkar precis som att de här allmänna kommunikationsportalerna inte kanske behöver vara så privatkontrollerade med någon större fördel i alla fall. Det kan vara nackdelar med sånt alltså. Har du tänkt att tillägga något eller? Nej. Men jag tror så här. Jag är ju väldigt spänd på liksom hur stor skada har man då åstadkommit i de här i någon form av ekonomiska termer som någon har lidit skada i de här sammanhangen. Naturligtvis så är det ju inte rimligt då med svensk skadeståndsrätt. Som tur var så är ju inte Facebook registrerat i Sverige. Moderbolaget alltså. Nah, det är någon annanstans och där är det kärvare liksom. Så kan man fan säga. Det kan man nog fan säga, ja. Men eftersom Ericsson har varit vänliga och samarbetat med amerikanska justitiedepartementet, delar av amerikanska justitiedepartementet ska jag säga, och ja, Space Force då. Och så har vi ju den där X-Keyscore också, fick vi ju det här av eller vad säger jag, NSA, ja. Ja, konstigt det där att det blev så generöst alltså. Jätte. Ja. Alltså, jag fick en fråga häromdagen, jag har fått den några gånger så där, den kan man typ, alltså, en del människor börjar ställa sig frågan, en jävla bra fråga, och vi har ju diskuterat det också för länge sedan. Varför tillät den djupa staten internet? Ja. Ja.
Det är en jävla bra fråga. Varför gjorde de det? Gick inte att bromsa helt enkelt. Nej, svaret är helt enkelt de har inget att välja på. Om inte de gör det och tekniken finns, om det kommer någon annan att göra det, då kommer de efter. De hade bara ett val, det är att torrföra det och försöka kontrollera det. Ja, man kan säga så här att de är lika fast i systemet. Vid den här tiden då, när det här internet dyker upp på det sättet då, det håller på en stund redan på 80-talet där. Och det är naturligtvis från AXE-växlarnas tid va. Mm. Det blev en helt annan grej då. Ja. Ja, det var liksom inte kärringarna i växeln längre då, utan då var det elektron. Alltså, de krympte i storlek de där från att vara som en vanlig medelstor svensk villa till att bli... Ja, ungefär som mikrochip. Men så kan man säga. Men alltså, typ en friggebod i alla fall. Sådär. Ja, och på den vägen ner det liksom. Mm. Och sen gjorde man någonting som heter marinens telenät då. Det var liksom som ett litet telenät helt enkelt. Som man gjorde massa grejer med och sådär. Mm. Och det konstaterades ju ganska snabbt att, och det var alltså marinen och Ericsson och på den tiden då så fanns det ett företag i Nynäshamn som heter LMTEL då. Och man hör nästan att det har med Lars Magnus och Telia att göra liksom på namnet. Ja, sådär alltså. Mm. Och då, sen följer muren och det här, och då blev det lite svårt att motivera de här försvarsanslagen och de där grejerna. Och då tänkte man ju också sådär, men jag var ju liksom knäckt i botten, va, så att, alltså armémänniska. Så, från gardet dessutom då, så det var ju liksom... Ja, det måste ju finnas en fiende från Ryssland. Det var bara så liksom. Ja. Lite grann så har vi kraftig. Man måste ju tro på sin egen existensgrund. Ja, men liksom. ni kan ju fatta om han som upptäcker det här väldigt tidigt då, om han har minst eller mest vanföreställningar. Det kan man nästan räkna ut, va. De börjar ju spricka någonstans till när det faktiskt inte håller längre. Ja, men ganska exakt det är faktiskt, ja. Då kan man ju säga att det har funnits tillfällen du också känt med modstulen. Det har du faktiskt gjort alltså. När alla illusioner kom på skam liksom. Ja, hur som helst då, en nära vän till mig då som var med i de här projekten och en mycket ledande figur i de här sammanhangen. Alltså, jag tyckte naturligtvis att vi skulle ha mer artilleriförband helt enkelt. Och skjuta fler och större kanoner. Ja, men typ alltså. Det var bra grejer alltså. Sådär. Och här skulle vi ha lite sån här raketartilleri också. Det tyckte jag var bra liksom. Sådär. Ja, det är otroligt. Ja, det är lätt som fan och jävla kraft i dem alltså. Bra grejer alltså. Ja. Och, men det här är det bara en sak att säga. Nej, vi vet redan vad de gör alltså. Vi vet redan vad de gör. Och vi vet fan vad de tänker göra innan de själva vet det. Ja, så vi kan fan ringa på Nisse alltså. Alltså Nisse på Manpower alltså. På den tiden var det så. Liksom. Man sa ju ring Nisse liksom, sa man. Det var så skämt liksom. Mm. Kunde man ringa på Nisse på en Manpower? Vi hade gått om tid liksom. De måste ju inte i alla fall dra sig över Östersjön. Och det hade vi hunnit där för länge sedan liksom. Ja. Och det här är ju alltså 80-talet, slutet av 80-talet där, mitten slutet av 80-talet där. Mm. Men det var ju lite konstigt det där, alltså hur det blev med den här tiden alltså. Det runt omkring är en jävla skärningstid, misstänker jag. Mm, när muren faller och sådär, vad händer där? Absolut, internet kommer där i början på 90-talet. 89 där, Gdansk va, Polen. Ja. 91, Sovjetunionen. Ja. I den vevan kommer internet. Mm. Ja, då har det varit igång lite småskaligt alltså. Och man ska ju veta att de som motverkar det här, de har ju varit jävligt medvetna sen senast 1945 i alla fall. Ja, men så alltså. Då ska man också, ha klart för sig att de här... Man kan vara helt säker på att de inte körde bara en tät alltså. Så att jag kan sitta och berätta om marinens telenät och sådana grejer nu.
Det är bara en enda sak som är helt säker. Det fanns fler grejer. Ja. Samtidigt. För det, ja. Men det satt ju ihop det här med S-et i Enköping och de här grejerna. Det satt ju lite ihop sådär. Och så stort var inte, så att säga, telekomsidan ännu. Alltså, så det var inte, de hade ju, som man hade ju en signalinspektör på den. Han hette Bertil Lövdahl på den tiden. En gång i tiden. Där, i det här. Och det är klart att telekrigföringen var ju liksom, det hade man ju fattat för 1000 år sedan liksom. Att den är liksom, det handlar om informationshantering, så är väl telekrigföringen hyfsat viktig liksom, om man säger. Det är signaler i luften liksom. Ja, det var för, vad ska man säga? Det, alltså ärligt talat, till och med när det bara fanns pilbågar så var informationen oerhört viktig. Ja, visste man inte vad man skulle sikta så var det som det ja, var. Men så va? Ja. Du kan ha vilka vapen du vill, vet inte vad fan du ska skicka iväg dem. Så, ja, men lite så. Det är. Alltså. Den här stor finen. Så frågan blir ju liksom hur den här motverkande kraften, hur tidigt har den då, och vi har ju varit bak och sagt att, jag brukar ju vara lite kategorisk och säga så här, senast 1931 måste i alla fall rätt många fattat rätt mycket om vad det här handlar om. När instiftandet av BIS, alltså centralbankernas centralbank, och en så att säga global regleringsform för all bankverksamhet. Frågan blir väl mer egentligen, när fick de motverkande krafter ordentligt tåg? Ja, precis. Jag fattar att de motverkande krafterna har funnits, men de har ju funnits sedan det började. Tusentals år sedan, hela människans historia. Ja, men jag tänker så här också lite grann att, ja, men det kan ju ha varit så att man, ja, Kennedy hade kanske en idé, och det kan man ju säga så här, det var ju fruktansvärt dömt att misslyckas det där, alltså. Mm. Det var liksom inte hållbart i uppbackningen för, ja, det ser man ju alltså, vad det blev. Ja, man kan kanske tänka sig att det förstod de motverkande sidan, att det här var fan mycket större än vad de ens kunde föreställa. Så kan man säga också. Det är inte omöjligt att det var. Och man ska inte sticka under stol med, eller det här med, hur fan var det med Olof Palme egentligen? De här turerna kring Boforsaffärer. Jag var inte helt säker på att Palme var så här görförtjust i familjen Wallenberg. Nej. Även om de hade så att säga gemensam firma ihop i familjerna då från början med Natul och såna grejer. Men han förstod nog förr eller senare att det här var ingen läge, och det här skeppet kommer att sjunka. Och då är det bättre att sänka skiten själv och hjälpa till att rädda folk liksom. Absolut. Så, han är dessutom den enda politiker, de är fan den enda politiker i hela världen som jag har hört säga ens orden. Ekonomisk demokrati. Ja. Det är faktiskt. Ja, och man tittar, sen tyckte han inte att det skulle vara först då. Va? Nej. Det måste finnas en viss mognadsgrad innan det är läge. Liksom. Ja, så var det ju uppenbart. Ja. Det blir lite för tokigt annars. Ja. Men man kan ju tänka sig det där, den här vevan runt Anna Lind. Är det också ett tecken på att det var större än vad man trodde, eller är det, hade de, luktar de sig till att det kommer att bli något, och sen så försvarar de sig, den djupa staten, alltså försvarar sig bara, eller hur var det med Palme? Hade han tänkt åka över Östersjön för att prata kalla kriget och vad det var för någonting? Det vet vi ju vilka som tjänade mest på, eller mer på, det kalla krigets uppkomst än på sin egen förbättrade affärsmoral. Ja, vi vet i alla fall vilka som ansåg att de gjorde det. Ja. Ja. Och det är väl bara att titta på, ja, hur såg det ut då, hur ser det ut nu, ur det perspektivet. Men om man tänker så här, Conny, att vi säger att vi har ett antal sådana här, ja, så att säga, tilldragelse eller händelseförlopp, alltså, markörer i tid, ja. Alltså, så kan man väl säga att det skets ju med pompa och ståt alltså i Nürnberg, Washington. Det var ju rena kalankarna, det var ju rena skämtet, alltså med Bosch-familjen, Wallenbergs Bosch-affärer, Fosterdall eller bröderna. Ja, alltså idag när man sitter med facit i hand så undrar man ju hur fan det kunde gå klart. Det är ju liksom skrattretande där liksom, McKittrick och Mark, men det går bort. Min brorsa lurar mig. Ja, men liksom,
Det ligger nivån. Ja, det är Åsa-nivå på det där liksom. Men visst, det finns förklaringar till det också. Ja. Informationsförmedlingen var ju inte som den är idag. Men det är och sen kan man väl säga så, då kom vi framåt där och så kom ju någonstans ja, 90-talet och så kom ju den här historien med kronvalutan då, eller attacken mot kronan och attacken mot pundet. Man måste förstöra växelkurs. Det fasta växelkurssystemet alltså. För annars så drar det här med sig då. Man håller på med för mycket kreditexpansion och så kan man växla 1-1 på någon annan ju. Och det här skulle ju folk aldrig gå på då. Då hade de börjat fatta mycket. Det går liksom inte att någon ena tillverkar pengar och så importerar de, byter de bara valuta på valutamarknaden. Det går inte. Och valutamarknaden var jättestor alltså. Och samtidigt måste man då ändå likviditetsförsörja det jävla havererande monstret liksom. Och det var ju klart redan sedan tidigare med kreditavreglering 85 och på alla de här grejerna. Och så vidare bakom i offentlig konsumtion och bak till dollarn från guldet och 71 och Nixon och hans försök att stoppa narkotikamarknaden med ett DA. Det var ju helt hopplöst. Det ska vi använda. För vi måste kunna använda svarta pengar, idiotjävel, fattar du väl? Liksom? Ja. Här får du hela skiten bygger på det. Liksom. Här får du Watergate liksom. Det kan du ha och bita i din dumme jävel. Liksom. Och så visar det sig att Nixon numera då är liksom, han verkar ha varit en helt annan person än vad vi fått lära oss. Han verkar ju inte alls ha varit den här mediepersonligheten. Nej, inte Ronald Reagan heller, verkar också ha liksom blivit annorlunda på något vis. Alltså. Och då, det här verkar sitta ihop på något vis. Och så kan man ju säga då, om man kommer fram då till 90-talet där, så kan man tänka sig då att då är det ju jävla trögt med likviditetsförsörjningen där i slutet. Ja, det blir ju det. I mitten kanske det blir ju det. Men då kommer ju den här jävla Blythe Masters och uppfinner skuggbanksystemet. Och sen, då kan man... Hon fick i alla fall äran för det. Ja. Eller, ja, precis, ja. Whatever, ja. Och det är helt oreglerat alltså. Och sen kan man väl därifrån säga att då måste de ha vänt taktik på något vis. Så tänker man, vi måste ta det här. De får hålla på och lösa sitt och vi måste dokumentera det. Och ja, alltså samtidigt måste vi utbilda befolkningen, för det är det enda sättet vi kan försvara oss emot det här på lång sikt. Och sen kommer då kriget mot terrorismen, och redan där så är det ju helt fantastiskt med BBC till exempel. Ja. Och Building 7, det är ju helt otroligt jävla dumt alltså. Ja. Det var dumt då och det är ännu dummare nu. Nästan som det var gjort för att bli dummare över tid. Ja, visst. Inte. Och sen är man tvungen att spela ut det här som man har gjort. Dokumentation, precis som man har gjort nu i slutet med Donald Trump, valprocesserna, Space Force, det här... Posse Comitatus Act och när de har kunnat avlyssna. Det är helt givet vad det här är för någonting. Vi har varit inne på det förut. Alltså, det finns två sätt för mänskligheten att gå framåt. Antingen räknar de ut vad som kommer att bli given den information de har till hands. Och så agerar de efter det. Eller så ser de inte vad som kommer att hända och så får de genomlida det. Vi har sagt det förut några gånger. Och sen kan du tänka dig något bättre sätt att hantera ett sånt här situation än att, nej men låt dem då köra på. Men du vet ju att du har mekaniken på din sida. Om de inte kan krascha systemet, utan du låter systemet rulla på, så de är tvungna att göra, de får springa som råttor i slutet. Och det blir tydligare och tydligare för allt fler eftersom det går på turbo. Och då i den ekvationen lägger man... Och under tiden dokumenterar du alltid. Ja, precis. Men då lägger man också in det här med kollaterala skador. Alltså, vi måste hela tiden sträva efter det lägsta skadeutfallet i det här. Och den som tror att det är en Disney-film och alla ska med och sådär. Nej, men det är ju lite så. Alltså. Det kommer att bli kollaterala skador, men ja, man har också det redan val, helt enkelt. Ja. Det har väl farligt, miljoner människor har dött. Ja, precis. Och de fortsätter dö. Ja. Finns tillräckligt många begriper tillräckligt mycket. Ja. Det är bara så.
Och, många kommer att få hjälp på traven med förståelsen här nu. Så är det helt säkert. Alltså. Tack och lov. Och jag tror att vi har en så fin bild med en glob på i alla fall. Och den verkar hela tiden göra sig påminn. Och nu kommer det ju upp massa konstiga... Ja, jag vet inte. Mm. Xi Jinping, han är också med på den här bilden. Och han tycker det här med G20 verkar lite dåligt. Faktiskt. Mm. Har han problem med telefonerna, han? Inte nu längre, men ja. Han har haft mer problem med telefonerna än han har då. Det har han helt säkert, ja. Mm. Det är så är det nog. Ja. Och jag menar, han har ju rensat på hyfsat råd ganska länge nu. Och då kan vi vara helt säkra på att han inte har talat om allting. Jo. Faktiskt. Det kan vi vara, va? Ja, det kan vi. Det kan det. Ja. Och Afrika, det har ju varit liksom ett, ja, som en evig bankomat för västvärlden helt enkelt. Bra uttryck, ja. Tyvärr. Ja. Men en snabb bara om Kina där och Xi, för ja, det var vi inne på förut med tidsaxeln, för det kommer ju alltså och Xi-växeln. Ja, i mitten på 80-talet. Ja, exakt. Ja. Och sen några år senare så kommer Huawei. Ja. Och vi har varit inne på det förut. Det fick ju på staten en... Eller ja, det var ju innan då när han kinesen åkte hem och gav bort telekominfrastrukturkontrollen. Ja. Det kan man säga så här. Staten en luk som de... Nej, de sket väl ingen luk. De svalde ett bete med hulling på. Alltså. Ja, ja. Ja. De svalde ett som de inte kunde skita ut. Ja. Ja. Girigheten gick bort så alltså. Och så kan man nog nästan tänka sig att om det inte att det har varit ett standardförfarande för att komma till rätta med det här, så verkar det ju, om man tittar då på vad Space Force och Ericsson och Verizon med Westerberg där, eller Westberg. Det verkar nästan lite komiskt alltså. Det tror inte det har varit så mycket att välja på, om jag säger som så. Nej, det kan jag hålla med om. Det har inte varit mycket att välja på väldigt länge. Nej, det är ju det. Men många gillar spelare kanske, och de har kunnat välja, men de har ju valt efter sin filosofiska materialism. Och det är väl det, och så har det dokumenterat, för de har låtit... Och i det här så får vi väl numera då, pinsamt nog, säga som... Sovjetunionen-entusiasten Alex Jones liksom. I det här, det handlar ju inte om länder. Nej. Det handlar om människor. Vi måste ju ge dem någon cred i alla fall. Absolut. Ja. Och man kan väl säga att de har säkert vetat att det är länge, men det har inte varit läge för dem att säga. Ja, men så kan vi ju faktiskt. Absolut. Så kan vi säga. Ja. Ja, det är ju sådana övergripande grejer nu som faktiskt kryper fram ordentligt. Ungern tycker att Donald Trump är lite bättre än Joe Biden helt enkelt. Ja, Ungern är först ut på banan faktiskt från resterande värld och tycker att, eller från Europa, hur vill säga. Och tycker att vi vill ha Trump. Ja. Det kommer att komma fler. Och den här gamla Stockholmsbyråkratin eller dess direktion alltså, det vill säga regeringskansliet. Nu bekräftar man i alla fall att Oskar Stenström har i uppdrag av kontinuitetsregeringen och den ockuperande makten delat upp det och likviderat Wallenbergs innehav, skriver Cornelia då. Nej, det kan man nog säga faktiskt. Ja, visst. För det är ingen dålig slutsats. Nej. Och NATO-förhandlare byter sida men är fortfarande anställd på utrikesdepartementet. Oskar Stenström ledde Sveriges NATO-förhandlingen innan han värvades till Wallenberg och det starka bandet till regeringskansliet finns kvar.
NATO-förhandlaren Oskar Stenström värvades till ett toppjobb inom Wallenberg-koncernen. Samtidigt är han fortfarande anställd då på utrikesdepartementet, tjänstledigt i februari nästa år. Jag kan inte utesluta att vi kommer att ha kontakt eller överläggningar med representanter för Wallenberg-sfären, och då kan mycket väl Oskar Stenström ingå, säger utrikesminister Tobias Billström. Ja, det är ju fan praktiskt. Han kan sitta på båda stolarna där. Ja, det är jättepraktiskt faktiskt. Ja, då kan man ju nästan ställa sig frågan, vem är det som bestämmer? Är det så att regeringen alltid bestämmer? Det är han som gör det, klart. Ja, det är så. Han sitter ju på två stolar, det är klart det är han som bestämmer. Och det är klart att det är möjligt att det här går att göra en lite annorlunda pedagogisk vinkel på och göra det mer tydligt. Men då tror jag nästan att man riskerar att tappa själva finessen med det här att människor inser liksom det här... Ja, epifanesögonblicket. Aha, det är så här det är liksom. Det är helst det som eftersöks. Det där med att skriva folk på näsan och skedmåta, det leder ju så här. Ja, men jag vill ha svaret och lösningarna. Okej, du ska få svar och lösning. Utveckla dig själv. Ja, jag tror du skulle säga något om utlösning här nu. Men... Nej, sån är inte ja. Jag. Nej. Ja... Sådana tankar får du ta ansvar för själv. Ja, precis. Ja, och som sagt, det här Ericssons roll i Space Force tekniska framsteg, och det är ju en lång historia det här. Jag måste erkänna att jag inte läst det, men så är början liksom. Så. Det är ju som... Det finns liksom inte så mycket att diskutera om liksom. Antingen är det ju här rent ljud. De här dokumenten är rena förfalskningar och ingenting med verkligheten att göra. Eller hur fan är det? Ja. Det och som sagt, att det, för det första är det inget konstigt då att det är. Det andra man ska tänka på då är det att när står Space Force, var Ericsson redan under kontroll då? Mm. Eller, var eller var Space Force igång innan man sa att de var igång också? Och har det här pågått lång tid kanske? You never know before you know. Jag vet inte, det ligger nästan lite i sakens natur att... Kan det vara så, tror jag? Det är ingen helt orimlig tanke, nej, men jag tror det. Så länge jag inte kan få bevis så tror jag inte. Jag är inte på, nej. Logiska resonemang går inte att lita på utan bevis. Ja. Och som sagt, det här med Verizon som samarbetar och använder Ericssons teknologi och system då. Mm. Det är ju också konstigt, alltså med han Westberg där som var ändå vd för Ericsson under 6 år innan. Ja. Men det känns ju lite som man har samlat ihop det här rätt så väl också dessutom. Ja, det kan man säga. Kan vi ha fel? Den enda frågan är väl egentligen om det har varit nyttig idioter eller om de är med på båten. Ja. Det är ju skitsamma så att det kommer att utkristalliseras. Och så finns det inga kända skandaler som involverar rymdstyrkan, alltså Space Force och Ericsson. Men det har dock väckt vissa farhågor, men det har man ju som tur är då justitiedepartementet då som ansvarar för det här då. Att det här går rätt till, och det är ju klart att delar av justitiedepartementet måste såklart vara införstådda med både möjligheten att det har förekommit valfusk och så vidare. Så måste det vara. Ja. Fast de inte har berättat det, kan du tänka dig? Nej, jag har svårt för att tänka mig det, vet du. Hur går det till när man samlar in sådana här bevis och stingoperationer och grejer? Talar man alltid om det innan då? Ja. Fair play. För det är precis som man går ut i boxningsringen och varskor motståndarna. Jag börjar med rak höger, bara så du vet. Ja. Som sagt. Jag vet inte. Om man ska bekämpa en entitet vars motto är att verka utan att synas. Kanske det ligger i sakens natur att man måste hållas med vissa informationsbegränsningar. Man kan inte bara sprida allting hur som helst. Alltså. Ja. Skulle det kunna vara så? Ja, jag vet inte. Nej, inte jag. Jag har ingen aning faktiskt. Ja... Och Biden-administrationen förbereder
sig på att överföra 6 miljarder dollar till Iran i fångutbyte denna vecka alltså. Jag såg något om att vi hade någon svensk som satt där också. Det var snack om att det var någon expert har för mig som trodde att det var nog bara pengar som kunde få ut handen. Ja, jag vet inte. Ja. Vad ska man säga? Man kan säga att optiken är inget att klaga på. Nej. Det är positivt. Faktiskt, ja. Jägare kan få betalt för fynd också. När de hittar döda det... dödgrisar. Det skulle kunna snabba på spridningen. Ja, ja, men vad fan kan du tänka dig något bättre än att få svenska liksom intresserade? Frågan är väl... Utlova en schysst dusör bara det, om dem. Det är väl bara att slänga ut delar av en gris. Behöver inte ens ha hela grisen. Det är lite sådana kontaminerade delar över hela... Men så skulle, aldrig, en girig svensk göra, för det finns inga giriga svenska. Nej, det är klart. Ja. Alltså jägare som deltar i sökandet efter vildsvin som dött eller smittat afrikansk svinpest kan i framtiden få betalt för sina insatser. Ja, vad ska man säga? Det där har gjort förr ju. Det har utrotat djur på det sättet förr. Man har fått betalt för dem. Ja. Ja, det är lite speciellt. Ja, jag hade ju en sån där, gjorde en sån där i lördags förresten, sån där... Ja, det gjorde du med Anna. Och det är rätt många som tycker det är bra att man börjar ta upp det här med vilka övningar och rörlighet. Och det är bra för det. Och det här är någonting som jag sa då i lördags, att det här är mycket större än vad man tror. Alltså. Det här är koordinerat över hela internet, helt säkert. Och det här har man alltså använt sig av för att folk ska hamna i en sämre fysisk status, alltså bli ett, ja, så att säga, mer lönsamt objekt för, ja, den privatfinansierade sjukvården och läkemedelsindustrin. Ja, mer lönsamt och mer lättkontrollerat. De här människor som har problem med sin hälsa och sina kroppar, de är mer upptagna av det då än att bry sig så mycket om skuldmättnader. Ja. Och var tredje, det är helt otroligt det här alltså. Och det var ju lite komiskt det här. Det kom en bild då från det här talet som man hade. Donna. Ja. Men vi kommer tillbaka till den. Det här med fotboll och gör, du vet. Kanske inte just det. Just det. Tror du, och om man tittar på den här bilden, tror du ens att Joe Biden kan stå så? Nej, kan han inte. Han kan inte göra så. Så ser inte hans överrygg ut, det går inte. Nej. Engelska drottningen när hon levde, hon kan inte. Hon kunde inte kasta en amerikansk fotboll särskilt långt. Nej. Var det helt säkert alltså. Mm. Ja, och svenska hushåll, ja, de har det kärvt helt enkelt. Oh ja, och kärvare kommer de få. Ja, för men vi har sagt det också några gånger. Jag är helt övertygad om att jag har sagt det i alla fall. Det kommer bli fattigt i det här landet. Ja. Och det kommer gå hyfsat snabbt också. Ja, 32% av hushållen uppger nu att de har en budget som precis går ihop. Eller som till och med går minus varje månad. Och det är det här. Jag vet inte. Det är penningpungen är vad den är för svenskar. Yep. Ja. Det är ju helt otroligt alltså. Ja, det är det viktigaste. Och sen delade jag en gorilla också. Ja, det gjorde du. Ja, såg du den där? Silver. Det var det hela grejen alltså. Det var testosteronproblem alltså. Mm. Ja, vilken rackare alltså. Ja, tänk alltså. Ja, detta. Och det, det är ju sådana här som veganerna säger. Och sen, men titta en gorilla, en jättestor like. Liksom. Ja, jo, men det är andra delar i det här liksom. Men nej, det är det inte liksom. Han tuggar hela tiden alltså. Och han har liksom en tillräckligt med enzym i mag-tarmkanalen för att bryta ner plåtbitar och gammal träflis liksom ungefär. De lever på, det är inte lättsmält. Och för att supporta den här matsmältningsmaskinen eller den här proteinsyntesen då, så har han 2 stycken handbollar som punkkulor ungefär. Ja. Han har också han liksom, ja, det är klart att vi, ja, men han är liksom, ja, byggt på det sättet liksom.
Men så är inte människan byggd. Den har, vi har liksom ingen mag-tarmkanal som är gjord för födoämnen så, och, som ska tillgodose proteinsyntesen eller behovet för födoämnesersättningen. Så det där blir lite dumt alltså. Det är ännu dummare än det här med hur man tränar och vad man gör och varför och såna här grejer. Faktiskt. Även om det är svårt att tro det. Men det är faktiskt ännu dummare. Sen, det finns ju också en ledtråd till det här med mat genom mänsklighetens historier. Och det är ju grottmålningar. Ja. Det är aldrig någon som har sett en morot eller en sallad avbildad på en grottmålning. Någonsin ens. Nej. Mm. Det bara är så. Och så kom det en fiskljus här. Hon spottade ut ett ben. Vad tänkte du på då? Ja, jag tänkte på en artikel. Jag hade läst samma dag. Jag kommer inte ihåg. En av de svenska dråkarna. Aha. Och första meningen i den här artikeln var ju att författaren undrade om svensk media skulle mäkta med nyhetsförmedlingen den här veckan. För det var himla mycket på gång. Ja, så är det. Men det var lite antagandet att den här veckan skulle bli mer händelserik än förra, eller hur var det? Ja, det såg vi något om i fredags. Men det är lite roligt. Tänk att folk har raljerat med det där också. Ja. Ja. Men hur tänker man då nu då? Oj, det blev lite fel. Jag förstår inte ens hur man kan raljera över det eftersom det har stämt varenda en jävla gång jag sagt det. Nej, det är så 4 liksom... år det suttit så här. Det kan man ju säga, det är ungefär 1400 dagar det, 4 år. Ja. Ja. Ja, men kan ju säga så här, det är 4 år, ungefär 200 veckor och 3 i veckan då, det är 600 give or take liksom. Ja. Det är 100 mys i alla fall. Ja, men det är ju rätt många. Ja. Och det har varit, om det har varit rätt alla gånger, är inte det konstigt? Nej, det är det inte, eftersom det är det där med händer något eller inte, det är subjektivt. Du vet vad om, jag... Men så är det ju. Om du inte uppfattar det händer, det köper jag. Men jag skulle säga, vet du vad jag tänkte på? Mm. Jag tänkte på den där Osprin som gick i backen, ja. Ja, i Australien. Australien, ja. Men jag vet inte, jag tänkte han som spottade ut fiskbenet, det var väl liksom signalvärdet på det, var väl, ja, nu var det tillrättat liksom. Ja, absolut. Sådär. Det spottas ut det som är i vägen. För flödet. Ja. Luftflödet. Precis alltså. Ja. Man kanske spottar ut den i luften. För alla att se. Kanske. Ja. Fantastiskt. En bild säger mer än 1000 ord, säger de, och det kan väl stämma, men om man inte kan några ord så säger inte bilden någonting. Nej, men lite så va. Ja. Ja. Jag har Nya Dagbladet, ChatGPT, politiskt vänstervridet. Är det läge att komma nu när Alex Jones och kommunistryssen sitter och enas i, ja, som änglar. Är det läge att komma med politiskt vänstervriden terminologi då, eller prata om den typen av, med den typen av retorik? Ja, om någonting ska exponeras för vad det är, så är det läge. Så är det läge nu att tala om att Nya Dagbladet är en riktig skock idioter alltså. Ja, men så ungefär. Det är liksom ingen timing nu på det här. Nej, det här, alltså, tajmingen är urusel. Det får jag fan lov att säga. Ja. Det här makalöst alltså. Svensk griskött stoppar, stora konsekvenser för producenterna. Efter larmet om den amerikanska svinpestens närvaro och existens finns en oro hos köttproducenter för det kommer påverka exporten av griskött. Ja, det är ju konstigt det där alltså. Jag har ju en grisfarm som granne 2 kilometer söder. Ja. Vi får se. Sen dök det upp då den här slaget om kastellet till kustjägarveteranerna som har stått för den där lilla historien då om
Ja, jag vet inte. Det där har hållit på en stund alltså. Man skulle kunna säga att det djupnade helt plötsligt här. Ja. Alltså det som är mest intressant med det, det tycker jag är tidpunkten. Det är 90. Exakt. Du ser exakt, vad jag siktar. Lindmark där på kustkorvetterna, alltså den vet jag vem det är, alltså så där, och ja, man tillhör ju de generationerna alltså, som jag känner till lite närmare så där, va. Och för all del så gör jag även det i samband med kustjägeriet, känner jag en del folk också så där, så att det gör inte det, jag. Det här är liksom blev mycket speciellt det här, och det handlar ju om den här flaggan som hissas på kastellet och som tecken på att Sverige inte är under belägring och sådana där grejer. Det visar sig att det varit så tidigare också, men jag tror det finns ett par delar till i det här. Några delar, jag tror till exempel det här med Skeppsholm och ja, kastellet och det här. Jag tror att det kan ha med prinsessor att göra för länge sedan. Alltså. Det är inte helt omöjligt. Nej, jag tror det kan ha att göra med användandet av den kungliga kronan i olika sammanhang. Att det här med kungen och så har att göra det här med kunglig hovleverantör. För det börjar segla upp i andra ändan nämligen. I det här. Jag kommer dit. Ja. Och jag tror att det har att göra med en idrottsförening faktiskt. Kunglig Flottans IF faktiskt. Och de höll på med... Ja, senast de höll på, då höll de på med styrkelyft faktiskt. Sådär. Tänk alltså. Ja. Det är jättekonstigt alltihopa. Det är som det vore planerat. Man vet, ja, man får ju det intrycket liksom. Ja. Ja. Konstigt. Det man får intrycket av att det har tänkts faktiskt. Det har det gjort alltså. Och det har nog varit så att de som kan förstå ska förstå. De andra behöver inte. Så är det. Men för det är ju också någonting alltså... folk kan ha för mycket. Förstår man inte informationen så blir det ju lätt panikslaget. Eller att det blir fel. Men ja. Men jag vet inte fan det. Ja. Need to know basis. Ja, den tretungade flaggan hissas idag av högvakten. Och den kommer alltså från gardet då. Tänka sig, passande det också. Får man säga, va? Ja, får man säga. Skotten i traditioner och grejer så är det. Skotten i Dallas 63. JFK-attentat, vittne, bryter 60-årig tystnad. Ja, alltså det är det. Det där kommer också. Vi kommer att få reda på massa saker om Kennedy, Palme, Anna Lind, massa politiska mord alltså. Frågan är bara vilken ordning det kommer. Jag tror inte allt kommer på en gång. För det är det, nej, det är nog inte läge för det, nej. Ja, men det tror jag inte. Ja, det måste så att säga gå igång i lagom takt och så måste det fyllas på i lagom takt så det inte kommer i sken liksom. Ja, det måste serveras i små delar så det kan smältas en dag eller två innan nästa lilla del. Det får inte börja skena alltså. Nej, det måste ätas dagligen och smältas. Ja. Och det är som en kock som jag seglar ihop med en gång, han såg det väldigt bra. Man ska äta gott och skita gott. Ja. Och det ligger mycket i det. Väldigt enkel. Det gäller information också. Ja. Man äter information. Ja. Eller smälter det gör man i alla fall. Ja. Men för att smälta den måste du ha ätit den. Ja. Man tar in den. Dominic Cummings, Boris Johnsons tidigare högerhand, planerar att starta ett nytt högerriktat parti. Ja. Det var ju det här med höger och vänster som
Nya Dagbladet var inne på förut. Ja, ja. Hans timing verkar... Han har nog inte Boris med sig. Nej, men jag tror inte det, va? Jag tror den inte är igång. Ja. Ja. Och det här med X22 och idag då när det är så, eller går då var så där jättelångt. Alltså jag vet, de var ju en kvart, 20 minuter i början. Det där, fan vad jag tyckte det var tjatigt alltså. Jävla tradigt skit, ska de inte komma någon vart? Och, ja. Och ja. Men man får ju också förstå att det är främst riktat till en amerikansk. Ja, det är det som är så konstigt. Jag vill inte förstå det alltså. Det är ju vi som är centrum. Ja, jo, visst. Men det är inte läge för att tala om det. Har du inte märkt det på de decennier du besökt? Det är inte läge. Jo. Ja. För amerikanerna gäller alltså att det går bara att ta tillbaka landet om befolkningen är beredda att göra det. Det vill säga, man måste ha en tillräckligt medveten befolkning. Alltså. Mm. Det handlar om folkbildning. Den här folkbildningen bygger, eller det här folkbildningsprojektet bygger på en amerikansk stingoperation. Alltså. Mm. Och därför är det viktigt att våknas det borta. Ja, och därför kommer det att ramla in här då så småningom. Mm. Det har vi nämnt någon gång också. Ja, ja visst, och då kommer det att det kommer något sen. Men det är också något vi har sagt förut. Nej, ett sånt här system bryter samman. Så det bryter utifrån och in. Mm. Och när det väl når centrum eller kärnan. Men de som befinner sig där, de kommer uppleva att det här gick fort som fan. Ja, ja. De längst ut kommer tycka att det var en hyfsat lång process innan vi kom dit. Ja. South Dakota var han i alla fall. Och i Rapid City, jag trodde han skulle vara vid, eller som vi sa då i häromdagen, med Mount Rushmore. Mm-hmm. Det var ju förresten lite omslagen till Purple-skiva, kommer du ihåg den? Oh ja, in rock. Ja. Kom 1970. Jaha. Ska jag tala om vilken ordning låtarna kommer också, vad medlemmarna är? Ja, men ta de första fyra låtarna då. Ja, den börjar med Speed King nu och sen får ni... Nej, det är bara att titta på. Ja. Lyssna på den. Oerhört bra skiva. Ja, ja. Det var ju svårt att räkna ut. Vad dumt av mig. Ja. Jaha, och... Biden-familjen har fått in pengar från flera olika länder, om Rumänien över 3 miljoner dollar, Kina över 8 miljoner dollar, Ryssland 3,5 miljoner dollar, Ukraina 6,5 miljoner dollar. Vad har de gjort för något här? Jag måste ju säga, alltså, jag ska inte säga att det är lite pengar, för det är det ju inte. Det är ju liksom hundratals miljoner, men det är en hyfsat jävla billigt för en vicepresident och president. Det får jag inte. Ja, billig jävel, det får jag tycka ändå alltså. Jag hade tagit med mig tåt som president. Ja, men ändå, alltså, kanske det ska vara tydligt. Kanske. Cheap Trick, det var väl också ett band. Ja. Ja, ja, för fan, jag kan ta lite om dem också om du vill. Uh-huh. De är fortfarande aktiva och river. Ja. Jag fattar inte hur. Två bröder. Nej, och jag fattar inte hur du kan komma ihåg alla dessa jävla namn och Biss och gamla politiker och japaner som ingen människa talar om i hela världen. Ja, men de var ju viktiga liksom. Ja, jo, visst. Det var The Purple också en gång i tiden. Ja, jag gillar dem också, men alltså. Med allt detta sagt så kan man ju säga så här, nu har vi facit det här. Vems fokus var mer rätt? Vad var viktigast? Det är fan värre än Lika fan så sitter vi och pratar om Deep Purple i alla fall. Vi gör det. Och de gamla japanska konstiga namn och grejer. Det konvergerar på något sätt. Ja, men det är så alltså. Ja, det visst, när du och jag kan sitta och skratta åt det på det här viset, då vet jag i alla fall att då har det gått en bit alltså. Ja, då har grundbulten varit Epix och Pox. Ja, shit alltså. Alla lyssnare som har lite erfarenhet av livet, va? Och de har ju läst då Epix och Pox, va? Ja. Det är ett minikrav. Stålsvinet är liksom en kultfigur helt enkelt också. Så är det. Ja.
Herr Frunks affär. Ja. Krystmarodören. Ja, krystmarodören framförallt. Alltså, mycket bra. Och nu snackar vi svenska serier. Nu snackar vi svenska serier. Och mycket internationella serier i pop. Ja, och naturligtvis, den enda jag känner i hela världen som läste dem där, det är nämligen Conny. Ja, och den enda han jag känner som läser dem där, det är jag. Ja. Aldrig Så vi köpte en var då varje gång. Så vi köpte upp hela upplagan alltså. Jag måste ha varit Ja, helt mokad. Ja, för fan vad dumt alltså. Nej, Epix och Box, alltså det var... Ja, men ska vi få något vettigt sagt idag eller? Ska vi fortsätta? Ja, men det är klart alltså. Ja. Vi har ju en här, du skriver svenska medier nivån för... Det är alltså The Telegraph och de skriver... Ukraine's counteroffensive is stalling. The West must prepare for humiliation. Och då hade vi inte en svensk artikel om någonting med... skam, men det var Ryssland som var tvungna att skämmas. Jo, men det var de här, det var ju väl gårdagen som var svenskan och DN som gick ut liksom som fan, jag var inte färdig riktigt med X22 där. Sådär, och jag vet inte. Carl Lakes War Room skriver i alla fall att man funnit bevis på att 223 printer som användes under mellanårsvalet 2022 är skadliga programvaror i systemet. Det har jag sagt det också i en miljon gånger, eller jag vet inte hur många gånger, men många gånger har jag sagt det här valet i USA, det kommer liksom vara det som the issue liksom. Och vet ni vad, jag är inte mindre säker på det numera. Och, men naturligtvis, det skiter ju folk i liksom så. Mm. Så för att få lite liksom så här push i anrättningen va, så måste vi ha lite så här skräckgrej alltså i det här. Då måste vi ha det här skärventet. Mm. Och det gäller den amerikanska befolkningen också då. Ja. Faktiskt. De ska få uppleva känslan av att fan, det kan bli krig på amerikansk mark. Man kan ju säga så här att skulle det vara möjligt att göra det här utan att plocka upp befolkningen på tå så högt alltså, då är det naturligtvis att föredra. Men det är precis lika naivt som vad jag har förespråkat hela tiden, att det kommer inte bli militär. Folk kommer ta reson. Lika naivt som tror att det räcker att berätta om Ivar krig. Ja, eller apelsinpriset räcker med 17. Det är fan uppe i 27. Ja, man får inte ge upp. Det är inte farligt att ha fel. Man dör inte av det. Man kan fan garva åt det också. Ja, det är helt otroligt alltså. Fan deprimerande. Mm. Ja, men på ett roligt sätt. Ja. Ja, jävlar. Är du färdig med X22 nu då? Ja. Wikman har också konstaterat det där med att nu är det en timme och 40 minuter lång sen, men den var faktiskt 2.14, men jag vet inte vad han skriver sådär. Men det är skitsamma. Nej, men jag var också ute på Rumble, det avsnittet var också 1.40. Ja, men på x22.com så var den 2.14. Okay, jag lade till, bara för att du inte skulle bjäbba så la jag faktiskt in en skärmdump på det. Oh, jag såg den själv, jag reagerade på den. Jag tänkte jag säger ingenting, för han vill säkert inte jag ska bara bjäppa. Nej, precis. Ja. Och dessutom hade jag ju försovit mig då, så det var ju inte läge, och jag försov mig aldrig. Någonsin ens. Nej, ändå. Det måste vara enda gången idag. Jag tror att kan ju vara så här. Liksom. Det känns ju lite avspänt helt enkelt. Jag satte på mig en sommarskjorta här dessutom i september. Mm. Tänkte jag var lite sådär sommarprydlig och snäll sådär. Ja. Tänk om det är planerat sedan länge, Conny. Det är tunnelbanevagnarna. Tänk om Xi Jinping dyker upp i T-banan. Det var ju idag va? Svenska medier har alltså gjort en hel omvändning. Det måste man ju säga. Det är nog helt fantastiskt alltså. Och Kurdo Baxi för säkerhets skull och inte vem som helst i de här sammanhangen, utan häromdagen noterar jag att tunnelbanevagnen som bur med Kungsträdgården i centrala Stockholm, just den stationen också rätt så speciell skulle man kunna säga, speciellt den uppgången bortåt Arsenalsgatan där, eller bortåt Arsenalsgatan till, och det, ja,
Det är ju speciellt alltså. De heter Wilhelm och Max, de här tunnelbanevagnarna, hur som helst i alla fall. Oh. Ja, en minutredning framgooglad där och då på perrongen visar att det inte krävs någon bragd för att få namn på tunnelbanevagn i vår huvudstad. Och namnen på tunnelbanevagnarna återspeglar knappast dagens Sverige. Där var femte person är utrikesfödd. Namn som på det här sättet syns i kollektivtrafiken är ofta av stor betydelse i vår samtid eller vår historia. Tänk på internationella flygplatser som John F. Kennedy i New York eller Charles de Gaulle i Paris. Alltså, de Gaulle var väl, var inte han lite emot NATO? Något. John F. Kennedy, inte odelad positiv. John F. Kennedy var han jättemycket för CIA. Nej, inte så mycket heller. Borde inte Stockholms tunnelbana hylla även våra hjältar? Jaha. Vi har inga sådana hjältar ännu i alla fall. De är på gång kanske. Ja, varför inte yttrandefrihetskämpar i en tid när yttrandefriheten runt om i världen stryps allt mer? Där på tunnelperrongen började jag författa ett mejl till Storstockholms lokaltrafik, SL, med förslaget att de ska namnge en tunnelbanevagn efter den svenska medborgaren och yttrandefrihetskämpen Gui Minhai. Han, kinesen alltså. Härmed föreslår jag att han är kines. Föreslår att jag att SL döper en tunnelbanevagn efter en svensk medborgare som betalt ett högt pris för yttrandefriheten. Han heter Gui Minhai och ska fylla 60 år i maj. Göteborgs nästan alltså. Gui Minhai driver bokförlaget Mighty Current och bokhandeln Causeway Bay Books i Hongkong. Han är en erkänd svensk förläggare och poet. Tyvärr kidnappades Gui Minhai utanför sitt sommarhus i Thailand en oktoberdag 2015 enligt ett pressmeddelande från Kinas kommunistparti. Då i februari 20 har Gui Minhai dömts till 10 års fängelse för att tillhandahållit främmande maktinformation. Ingen har sett domen. Den verkliga orsaken till den brutala behandlingen av Gui Minhai är att han gav ut regimkritiska böcker. I hans diktsamling "Jag ritar en dörr på väggen med fingret" kan man läsa hur han kidnappades och fördes i landsvägen från Thailand ända till Kina. Och därför anser jag att Gui Minhai bör få lalala och så vidare. Längre så kom jag inte i nomineringen av Gui Minhai, för det slår mig att det är statliga Hongkong-företaget MTR Corporation som äger MTR Nordic Group, det bolag som driver Stockholms tunnelbana, pendeltåg och snabbtåg. Det är alltså Kinas kommunistparti som har slutordat vad gäller MTRs verksamhet. Den insikten skaver. Jag känner att min yttrandefrihet begränsas i den stad jag älskar mest i världen, Stockholm. Jag vågar inte skicka mitt förslag till SL. Mina tankar spinner iväg. Tänk om det blir fel. Tänk om MTR istället döper vagnen efter den despotiske presidenten Xi Jinping, som idag har låst in flest journalister i världen. Inte en helt omöjlig tanke. Jag raderar mejlet. Ja, någon sån har vi inte sett. Sån har vi inte sett förut. Nej, jag vet inte. Han får ta Guldbron istället då, om man inte pallar åka tunnelbanan. Ja, men lite så va? Ja. Det tillhandahålls ju Guldbro. Så är det, ja. Kan det vara så att det är som Alex Jones och han... Sovjetentusiasten. Ja. Eller sovjetrabilisten där. Ja. Alltså... Att det är samma land alltså i både Kina och eller i Ryssland och USA. Och att det dessutom ovanpå allt det här är så att den senaste tidens tråkigheter bygger på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenhet. Kan det vara så, tror du? Jag tror att det kan vara så. Det tror jag också. Ja. Jag har ju faktiskt sagt det ganska länge nu att jag misstänker att USA när det blir valfusk så kommer de att peka på Kina och Kina kommer att peka någon annanstans. Mm. Och så kommer den här konstiga bilden på Donald Trump. Ja, just det. Så där kan inte Joe Biden stå med en amerikansk fotboll. Så? Nej, det är nog mycket möjligt att han inte kan. Nej, det är helt säkert. Man kan väl säga att det är jävligt många som uppe i den här åldern, slutet på 70-80, som inte kan det. Det är helt säkert. De simmar inte ryggsim.
Nej. Faktiskt, de crawlar inte heller så bra. Nej. Så är det inte. Så är konstigt, tror jag. Mm. Ja, åldrande med neuromuskulär intelligens. Och ändå, nu är det liksom... Nu är nätet fyllt av instruktionsvideor som det här. Ja, det verkar ju så. Mm. Konstigt. Jag har aldrig letat och tittat efter dem, men ja, nej, men jag kan säga att det har aldrig varit så mycket och så. Och det handlar mycket om mindsetet kring det här med träning och vad ska man träna för. Ja, det är klart. Det handlar bara om mindsetet. Mm, det är det alltså. Och jag vet det. Ja, konstigt. Och det finns ju avskräckande exempel då som så att säga får utgöra andra sidan. Det här är inte så bra liksom. Akta liksom. Mm. Sådär. Mm. Ja. Det där är ju konstigt alltså. Det här med att ska komma en riktig sån här frälsare som Michelle Obama där är. Det är ju speciellt alltså. Mm. Det hänger mycket på hur mycket pengar man kan samla in i det här systemet som gäller. Och, ja, det säger en Elisabeth Valentin då som har... Ja, hon var... Dit, va? Hon medverkar i Barack Obamas valförberedelser 2008 och 2012. Men bor i Sverige och arbetar som PR-konsult och expert på amerikansk politik. Vad konstigt, en svensk som där dyker upp. Ja. Även andra bedömare ser en risk för om Biden dyker upp, om det dyker upp en utmanare för honom alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Konstigt som fan alltså. Udda, ja. En CNN-undersökning i veckan var ingen uppmuntrande läsning för presidenten. Hela 67% av de tillfrågade som röstar på demokraterna eller lutar åt vänster i sin politiska uppfattning sa sig vilja se en annan presidentkandidat än 80-åringen från Delaware. Folk har tröttnat och vill se nytt blod. Det blir än tydligare nu inför en andra mandatperiod, konstaterar Elisabeth Valentin. Elisabeth Valentin tillägger att det som nu utspelas handlar mycket om psykologi och taktik. Ja, kanske rent av om strategi skulle jag säga. Det kan handla om att vinna... Repressiv kontroll. Ja, till exempel, ja. Det kan handla om att vinna tröstpris. Kanske en ministerpost. Pete Buttigieg. Alltså, ja. Rövgigget. Buttgigget. Ja. Alltså, shit. Alltså, han är transportminister. Var ingen självklar minister innan han ställde upp i primärvalen för demokraterna förra gången, sa hon. Ja, det vet ju inte jag, alltså. Mm. Men nu kommer vi till det här Ukrainas motoffensiv fallerar och väst måste förbereda sig för förnedring. Mm. I The Telegraph. Ja, jag vet nu ska... inte. Ja, nej, det är men ja. Shaming, public shaming på vad? Ja, jag skriver en kommentar alltså. Vi sitter nog lite i skiten och det är planerat så. Punkt. Det verkar vara så, va? Det är egentligen inte planerat. Alltså, vi sitter i skiten. Det är ju planerat. Det är väl mer planerat att påvisa att vi sitter i skiten eftersom folk inte fattar det. Ja. Så. Och visst, det är ju planerat. Alltså, vägen som ledde till skiten, den är ju givetvis planerad. Ja. Och vem som planerar i det här landet på den skalan? Ja. Oh. Mm. Vilken familj kan det vara? Ja. Det är nog inte så svårt att få med sig svenskar och nordbor. Men sen får det vidare till att, tror de har något globalt inflytande? Nej. Det får vi lära oss, vi är små obetydliga, det får vi alltid lära oss. Ja. Sen spelar det ingen roll att Barack Obamas valstrateg sitter här, liksom. Nej, jag har ingen som helst betydelse. Vi får dessutom till oss i söndags är det någon av de här draperna att blygsamma entreprenörer är väl som har kännetecknat det här landet. Jag tror det var Göran Persson som sa det. Ja, men det är du alltså. Jaha.
Alexa Lundberg känner i alla fall att hon har tagit sig ur en sekt alltså. Och hon har länge varit ett namn inom, eller affischnamn inom, i transfrågor. Men nu när hon berättade öppet om sina tankar om ånger förändrades allt alltså. Hon var inte läge. Hon var med längre. Var med där. Nej. Mm. Tänk alltså. Jävla oflytare. Ja, det kan man väl säga faktiskt. Ja. Kan man göra. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Och dagen till ära då, så lite flashback då. Ja, Donald Trump om Ground Zero och de här konstiga husen som ramlade. Ja, han uttryckte ju snabbt sitt tvivel på att planen kunde plocka ner de där byggnaderna. Mm. Och jag tvivlar faktiskt på att han har ändrat uppfattning. Men, ja, det tror inte jag heller faktiskt. Ja. Så. Ja. Och president Biden borde publicera en fullständig neurologisk bedömning av sina mentala förmågor, säger den amerikanska republikanska senatorn Bill Cassidy i en intervju med NBC. Det här med neurologi alltså, det är inte bara jag som sitter och yrar i största allmänhet i de här sammanhangen, utan det, den där sjukdomen som jag har och vill jag yra om det där, det är... Ja, det verkar fler få nu helt enkelt. Så det kanske är smittsamt. Ja. Precis, en pandemi. En form av svinpest kanske. Ja, kanske det kanske. Ja. För det är ju det här, liksom, mycket kan man processa. Mycket information och så vidare. Det är sånt där som är lite viktigt alltså. Ja. Och då behöver man inte ha så där livlig fantasi. För så, är det helt säkert då att en... Om vi säger att en djupa sånt skulle existera. Så att de i så fall då kanske skulle... lägga sig i vind eller engagera sig lite grann då för att, så att säga, försöka stänga ner människor. Ja, alltså, om djupa staten existerar och jag sätter mig in i deras situation, så hade jag gjort så. Det hade man gjort. Ja, man hade kunnat. Ja, självklart. Ja, men om jag nu ser världen som ett krigstillstånd som jag ska vinna och ska konkurrera ut alla, då tänker jag, fan sig till att hålla dem på så, i så dåligt skick som möjligt och tjäna så mycket som möjligt på det. Ja. Det är ju svinenkel logik om man håller sig med så simpla värderingar. Ja. Ja. Och det ser väl ut att gå lite sådär för Tyskland, va? Men skulle kunna ha planerat det med. Ja, man skulle ju kunna säga att de har väl inte riktigt någon sån här framgångssaga när det gäller den allmänna medvetenheten. Det känns inte som det har gått liksom shit alltså. Det är lite som tysk romantik liksom. Ich liebe dich. Det låter som en krigsförklaring. Ja, visst. Alltså. Mm. Nu ser jag inte vad sånt. Språk. Ja. Men nej, alltså tyskarna förstår inte mer än folk i gemen i allmänhet. Någon Pallenberg och monetärmekanik. Och... Nej, men de verkar ju... Och de får väl en optik efter förståelseförmåga här nu. Och jag menar, Tyskland är ju ändå motorn i Europa, i ekonomin och sådär. Men de har ju ingen egen energi. Nej. De är hyfsat beroende av Ryssland och så sanktionerar de... det bara blev så här. Det var inget. Eller så var det en genial plan som slog slint. Ja, men lite så, va? Ja, slumpen slog till. Och ändrade den där geniala plan till att men det verkar gå bra för Ryssland och dåligt för Tyskland. Mm. Mm. Så kan det bli. Ja. Och antingen är det slumpen eller så är det någon som har tänkt att det skulle bli så här. Ja. Av någon anledning. Med något syfte. Mm. Och Vladimir Putin, han tycker att det finns ju risk då, det här 9/11 och att framgent att det kommer bli falsk flagg i kärnvapenanda liksom och såna här grejer. Och det ska vi nog inte heller så... Uteslutande. Nej, utan det kan vi nästan ha som utgångsläge för att det blir något sånt alltså. Ja, det måste och, ju och vi vill ju naturligtvis ha en över Östersjön också alltså. Det var ju lite rättvisa, så kan inte bara vara liksom, nej, vi vill också. Ja, vi vill också ha det. Och vi vill också ha smäll. Vi vill också höra smäll. Ja. Ja.
kan köra en dynamit-Harry då och bara liksom, ja, en jävla smäll. Visst alltså. Ja, det finns ingenting som gör svenska män så glada som en riktig smäll så där. Det är roligt. Jo, ska jag ärligt hållat erkänna att jag har aldrig varit så där görimponerad. Nej, du har aldrig tyckt att ljudet från en HD har inte heller varit viktigt. Nej, men det är en annan sak. Ja, exakt. Det smäller inte på det sättet. Det mullrar mer. Det är mycket, okay, mycket fräckare. Men liksom, en svartskrutskanon liksom. Du, jag var med om en sån för ett tag sedan. Det var ju fan lite sköj. Det går inte komma ifrån. Ja, smäller ganska. Ja, jag träffade vederbörande som du var med hos igår. Han hade haft uppvisning i lördagsnatt. Det hade han i lördagsnatt, jaha. Men det gick bra. Ja, men då hade han varit väldigt tacksam för att han inte sköt inifrån i alla fall. För då hade han varit helt säker på att rutorna hade hamnat utanför. Ja, det är gott att höra att ni skjuter. Nej, jag var inte med alltså. Jag var inte inblandad. Så. Ja. Men det är trevligt i alla fall. Sådär, sådär. Ja, för kul. Fan. Ja. Jaha, och ja, jag tycker vi ska gå lite på de här lustiga söndagarna. Så jag tyckte den var märklig på så vis. Alltså, det går. Jag tyckte det var. Och det här med Mohammed bin Salman nu. Och det där är ju lite konstigt att folk inte greppar det där då. Man liksom. Vad gör han egentligen ens? Den där liksom. Och då kommer frågan från Madame Ståhl, va, så här. Menar han samtidigt att alla ska bli muslimer eller att Saudi ska bli ett helt annat land där det är frihet att vara den man vill? Han håller ju på med stora förändringar i Saudi. Ja, det är precis så alltså. Det är exakt det han gör, va. Han sekulariserar det där alltså. Avislamiserar det där. Men det går ju inte att göra hur fort som helst utan att det blir utrymme för destabilisering, och då kommer den djupa staten in där med sina klåfingrar igen då. Ja. Men det är precis det alltså. Och ja. Som sagt, han är ju rätt tät alltså. Han har ju ett par spänn enligt Donald. Det var de överens om. Han såg inte emot när Donald sa att han har så mycket pengar att han inte vet hur mycket pengar han har. Och det vet Donald Trump att det är så, för Donald Trump vet inte heller hur mycket pengar det är. Och det vet Mohammed bin Salman. Det är snart, för det är nämligen så att det är ett antal statsobligationer på den här planeten som inte finns redovisade, va? Och de har i alla de fall. De har han koll på. Ja, man kan väl säga så. Det är därför man aldrig har gjort en revision av Fed, till exempel. För då skulle det komma fram. För Saudi behöver ju inte redovisa sin. De kan ju köpa och sälja sina hur som helst. Ja, och de kan ju ha exakt hur mycket som helst utan att de behöver redovisa det. För, jävla praktiskt. Ja, och USA redovisar ju inte det. Nej. Utan det säger man ju då. De går ju på öppna papper då, sådär. Men det där är ju liksom det kan man säga, ja, det är en rejäl plånbok alltså. Sådär. Hyfsad riggat grönsåter, skulle man kunna säga. Ja, men det skulle man ju kunna säga. Sådär. Ja, det skulle ja. Och Erdogan tycker det är upprörande att F-16 kopplas i Sverige. Diskussionen, han tycker inte alls att det hänger ihop. Alltså. Nej, han är mycket upprörd. Han säger att han är mycket, det är ju mycket upprört dessutom alltså. Ja. De frågorna hänger inte alls ihop, säger han alltså. Ja. Så det är så. Nej, exakt alltså. Ja, nej, vi håller ju med han. Det hänger inte ihop för fem år. Ja. Just därför han säger det. Ja, faktiskt alltså. Mm. Och ja, som sagt, det går ju om och om igen här nu då. Ja. Och ja, det här med utrikesnämnden och abolition, det är också vad det är då. På fredag inkommande vecka är det 50 år sedan Karl den 16 augusti blev Sveriges kung och statschef.
Inte långt efter hans tillträde sjösattes en ny författning som syftade att göra kungen som statschef formellt maktlös. I den socialdemokratiska regeringsproposition från 73 till den nya grundlagen stadgades: statschefen bör inte tilldelas någon som helst befogenhet som innebär att han kan utöva makt. Statschefens uppgifter, det här är ju också tilldelas alltså. Mm. Men vad han redan har är ju inte riktigt med där då. Nej. Ja. Statschefens uppgifter är representativ art och ceremoniell art. Detta fick statsminister Olof Palme, apropå den debatt som rådde vid den här tiden om att införa republik i Sverige, att uttrycka följande om den nya ordningen för kungen: det finns bara en plym kvar, bara en dekoration alltså. Men han glömde väl att nämna då kanske det här med utrikesnämnden, abolition och så att säga, krigsdelegation och de här grejerna. Nu är det väl inte kungen i sig som kan utfärda abolition, men han kan ju det. Han kan utfärda sekretessen. Nej, exakt. Ja. Exakt. Så det är, blir ju liksom en konsekvens. Han kan lägga tystnadsplikten på dem. Ovillkorlig tystnadsplikt. Ja. Och det är en fin dekoration då i och för sig, så det kan ju vara rätt då. Ja. Och ja, kungen har själv återkommande bedyrat att han inte har någon makt. Han har ju till och med sagt att han ogillar själva ordet makt, som i en intervju i Svenska Dagbladet 2006. Makt är ett obehagligt ord som jag aldrig tar i min mun. Ja, det eftersträvar är förtroende och uppskattning. Ja, det där har jag faktiskt. Jag gjorde till och med inlägg om det. Men man kan säga så här att i ett system för troende... Så är väl förtroende inte det minst mäktiga verktyget. För makt är ju bara kraft att bryta motstånd. Ja. Eller hur? Ja. Och sen den här viljan till uppskattning. Visst, det är väl mänskligt. De flesta vill väl bli uppskattade. Sådär. Mm. Men för vad? Mm. För vad, Carl Gustav, vill du bli uppskattad? Ja, det kan man fråga sig. Det kan man fråga sig. Det borde man fråga sig. Ja. Det gäller inte bara Carl Gustav. Men Carl Gustav, det gäller Oscar den andra redan då. Alltså, med den här... Ja, när man slarvar bort pengarna på järnvägen där och 1870-talet där ungefär. Men i alla fall, efter de hade startat bankerna. Jajamän. Trots intentionerna med författningen att kungen i sin roll som statschef inte ska kunna utöva makt, har han under sin unikt långa period som statschef ändå utvecklats till en central aktör i den svenska makteliten. Det vill säga, det är en grupp av människor som genom olika resurser och medel förmår att styra samhället på ett politiskt, ekonomiskt eller symboliskt plan. Genom... Nej, men det där lät ju som en konspirationsteori. Ja, vadå, finns det människor, finns det grupper av människor som genom olika resurser och medel förmår att styra samhället på politiskt, ekonomiskt? Vad är det här för konspirationsartiklar? Ja, all offentlig makt utgår ifrån folket, säger de ju. Ja, det är ju... Jag har tre invändningar mot dem. Ja, jag vet inte alls. Alltså, det är jättekonstigt. Okay. Genom ett medvetet och systematiskt imageskapande från kungahusets sida har kungen som statschef profilerats som ledare i dagens företagsekonomiserade och nyliberala samhälle. Alltså, jag har företag kom in. Vilka företag kan det handla om, tror du? Jag vet inte. Det kanske är Selmas konditori. Ja, det tror jag det måste vara det. Ja, visst. Idéer om företagsamhet, entreprenörskap, positivt tänkande, ansvarstagande och hälsosamhet är centrala värden och ideal i denna värld och uttrycks såväl genom det aktivitet som kungen utför, till exempel statsbesöken, representationsmiddagarna och medaljförläningarna, och som genom hans tal och uttalanden, oavsett om dessa handlar om exempelvis miljö och natur, företag och näringsliv eller kultur och idrott. Hans valspråk för Sverige i tiden pekar på vikten av att statschefen ska vara i takt med tiden, vilket han eftersträvat och på det stora hela lyckats väl med. Ja, det beror ju på vad man anser att Sverige är för någonting, men visst. Han fyller ju sin roll för att det här han ska gå till helvete sin roll också. Ja, absolut. Alltså ett viktigt begrepp för att närmare förstå hur kungen utövar makt är royal touch alltså. Historiskt
handlar detta till svenskens svåröversatta begrepp om hur kungar i det medeltida England och Frankrike, vilka antogs så i förbund med Gud, sa så förmåga att kunna bota sjuka genom att beröra dem. Framförallt behandlar man det, handlar det om skrofilos, en sjukdom som yttrar sig genom bölder på kroppen, på engelska ofta benämnd King's Evil. Genom att röra vid en sjukes bölder agerade kungen läkare och medicinman på en och samma gång. Sjukdomen var sällan dödlig och oftast tillfrisknade patienten av sig själv. Likväl sades tillfrisknandet bero på kungens gudomliga förmåga att bota, alltså. Ja, och det här pågick fram till 1700-talet med mer eller mindre stor intensitet. Och ja, det gällde liksom att befästa den här karismatiska auktoriteten och unika makten, och att de var någon slags Kristusfigurer, alltså. Och man, genom att smörjas till kung med helig olja i religiöst präglade ceremonier, som vi för övrigt i våras kunde bevittna i samband med kung Charles den tredje kröning i Storbritannien, konsekrerades kungen och förlänades en unik status gentemot sin omgivning. Genom fysisk beröring kunna bota sjuka syftade till att påvisa kungens gudomliga makt, alltså, men också manifestera hans barmhärtighet och omsorg om de svaga och fattiga. Jag vet inte om det är någon som tror liksom på de här grejerna så mycket längre. Kanske inte meningen här. Kanske inte meningen. Ja. Om Karl XII var krigarkungen och Gustav III teaterkungen, är Karl XVI Gustav näringslivskungen. Ja. Vilket är centralt för hans legitimitet i vår tid. Och det är ju sant, alltså. Ja, det, ja. Det är ju jättebra att han är näringslivskungen, och det ska inte allmänheten betala ett skit för, och någon sån ska vi inte ha, liksom. Det är enkelt, helt enkelt. I kung Karl XVI Gustavs fall har många människor under årets lopp blivit föremål för hans royal touch, och ja, allt ifrån barn som överlämnar blommor till Nobelpristagare och så vidare och så vidare och så vidare och så där. Och jag vet inte. Vad är det för vits med att vara kung om man inte får göra sina egna pengar? Det var hela vitsen med att vara kung. Ja, i princip var det. Jag förenklar ganska mycket. Men there you go. Ja. Vad fan finns det kvar att säga? Väck med skiten. Ja. Vi kan säga så här. Släpp de stackars människorna fria från sina gyllene bojor. Ja. Det är möjligt att de trivs. Vi tar avslutningen så här. Den kungliga auran och mystiken är ett särpräglat fenomen. Karl XVI Gustavs bedrift under sina 50 år som statschef har varit att göra den relevant än idag. Och det kan man väl säga. Men det är så. Nog inte hans förtjänst. Det är någon som har sett helt exakt, enkelt att det är. Men nu går det inte längre, alltså. Nu går det. Detta har skett genom en kombination av ett medvetet image-skapande där kungen framställs som Sveriges ledare, och han har inga ledarskapskunskaper alls. Alla hans betyg och allting från sjökrigsskolan och långresan och allting. Det där var ett fiasko. Jag säger bara en sak. Nej. Jag vet någon som har seglat långresa med honom och så att säga, han var inte imponerad. Nej, han var dessutom också kadett då. Och ja, vad ska vi säga? Men det var som det var, helt enkelt. Han kanske snäll då. Man får trots allt gnälla på kungen. Ja. Nej, han föddes ju in i det. Ja. Ja. Sen har han som alla andra individer sitt personliga ansvar naturligtvis så här i året. Ja. Genom sin unika royal touch har kungen bidragit till att utveckla och befästa marknadens hegemoni över samhället. På så vis har kungen inte alls varit den maktlösa statschef som det var tänkt att han skulle bli. Som historiskt fenomen är royal touch visso någonting bedrägligt, en form av kvacksalveri, men det är knappast ett problem i en tid som vår präglad som den är av positivt framför kritiskt tänkande, handling framför reflektion och analys, entreprenörskap framför problematisering och en allmän idealisering av den karismatiska ledaren. Ja, nej, men det är klart att kungen är ju inte så mycket karismatisk, det kan man väl inte påstå ändå. Nej, och sen när man kommer som var inne på då, ja, kungen, Wallenberg, vilka som helst, alltså de har också sin kognitiva. Ja.
Men födas som prins liksom och bli kung. Sen, hur skulle han ens kunna bli med annat än vad det blev? Va? Det... Är Sverige fantastiskt eller är vi fakt? Ja, vi är fantastiskt fakt. Ja. Ja, men det är lite grann det där. Och där är väl... Ja. Här är ju den artikeln som jag hänvisat till förut. Och första meningen i artikeln är alltså: frågan är om svensk media kommer att mäkta med några nyheter nästa vecka. Det vill säga från och med idag, den 11 september. Ja, men precis. Och kan möjligen tiden ha kommit då för den svenska befolkningen att upptäcka att välstånd offras på den falska solidariteten? Är den här veckan alltså, tror du? Ja, i alla fall. Nej, det tror jag inte. Inte helt och fullt. Det... Nej, det tror inte jag heller. Men nej, exakt. Delar, för det går inte på en vecka. Nej, men ja, just. Ja. Och... Av dumma av de artiklarna som kom. Det är först för kungen, sen den här då. Sen är det några till. Av dumma av dem så är det nog på G nu, ja. Ja, så är det. Det konvergerar. Ja. Frågan är om svensk media kommer mäkta med några nyheter den här veckan alltså, för vi har redan så mycket inbokat. Det är riksdagens öppnande, regeringsförklaringen och partiledardebatt. Till det en mängd årsdagar, ett år sedan riksdagsvalet, 50 år sedan kungen blev kung, 20 år sedan mordet på Anna Lind samt den folkomröstning där svenska folket tackade nej till euron. Det sistnämnda sågs fram till nyligen som att Sverige skulle tacka sin lyckliga stjärna för att sluppit dras in i 10-talets eurokris. Men framförallt liberalerna försöker använda dagens svaga kronkurs som bränsle för att återstarta debatten om att byta valuta. Ja, det här med att byta namn på skulden, jag vet inte. Är det liksom... Ja, döper du bara om någonting till någonting annat så blir det någonting annat. Det är ett jävla bra trick. Magiskt. Ja, jag vet inte. Jo, det är säkert. Annika Profit vill att alla, inklusive regeringen, ska ta sitt ansvar och påminna om hur fundamentalt bra Sverige är, alltså. Ja, det är det med de här företagen igen, alltså. Finansministern håller med om det här och öppnar upp för en Göran Perssonsk PR-turné på temat Sverige är fantastiskt. Ja, för företagen, gärna de stora globala då, att investera i. Alltså. Samtidigt säger Svantesson att man måste nämna det som är problematiskt, vilket vittnar om den politiska problematiken med heja ramsor. Ja, det kan uppfattas som extremt tondöv eller rent av schizofrena om politikerna i sammanhang varnar för den mörka samtidigt om den värsta ekonomiska krisen sedan 90-talet och värsta säkerhetsläget sedan andra världskriget. Det kanske inte är konstigt att svensken undrar lite just nu. Är Sverige fantastiskt eller fantastiskt fakt? Det här är alltså, den enda frågan är väl om det är planerat att svensken ska börja undra nu. Ja, men precis alltså. Eller så är vi medborgare bara intellektuella klänningar som inte kan hålla två tankar i huvudet samtidigt. Som regeringen säger, för att garantera vår demokratiska överlevnad i de ömsesidiga säkerhetsgarantiernas häng behöver vi skicka ut Erdogans politiska fiender, samtidigt som Turkiet inte utlämnar gängkriminella, och så vi så behöver vi inskränka yttrandefriheten. Vi ska hantera de rättmätiga turkiska kraven på att bekämpa terrorism, samarbeta med rättsstaten Turkiet om utlämningar och pragmatiskt garantera svenska medborgares säkerhet. Även om Vinst och andra experter vill att politiker pratar positivt, tjänar makthavarna ofta på att måla i mörka färger. Det ger ett retoriskt övertag av allvar. En kris är något politiker kan tjäna på, alltså. En kris kan skaka om spelplanen. En kris kan motivera. Men om allting går jävligt bra och hela befolkningen är nöjd, tjänar inte politikerna på det, alltså? Är det bara så här? Nej, inte relativt befolkningen. Ja, jag vet inte. I en mer förutsägbar tid gick det kanske an att ha ett politiskt program som skulle genomföras och sen utvärderas av väljarna. Då har sossarna gjort rätt analys. Det är ingen idé att ha vallöften om verkligheten ändå mosar alltihopa. Ja,
Poängen är att framstå som den mest kompetenta krislöserskan. Ja, brandkåren som är duktigast på att släcka bränder, rädda det som räddas kan. Liksom. Må hända drömmer Johan Persson att kronan ska krisa tillräckligt mycket för att svensken ska vilja byta till euro. Ett problem med hans ja-kampanj är att han pekar ut en smärtgräns för kronans växelkurs. Detta har Annika Winst med sin pratkampanj undvikit att göra för att inbjuda spekulationer eller spekulanter att se hur mycket Riksbanken är redo att försvara just en sån gräns. Ja, och det var just en sån spekulation som ledde till 500% ränta för 30 år sedan. Det där vet ju alla som lyssnar på det här, att det där var ju för det här med växelkursen och ingenting annat alltså. 90-talskrisen ja. Hade vi i Sverige. Ja, jättekonstigt alltså. Ja. Nästa vecka stundar, den här veckan som är nu, alltså stundar alltså med pompa och hågkomster. Kanske i kalendern fulltecknat av det planerade, att det så fulltecknat alltså, att det saknas tid att reflektera över vad historien kan lära om det oväntade. Trots alla pågående kriser går det inte så bra för regeringen i opinionen. Och om det betyder att väljarna måste hålla regeringen ansvarig för det rådande läget trots att det gått ett helt år sedan valet. Det är för tidigt att säga ännu alltså. Ja, vet inte. Jag vet att jag ser, ja, det här är Svenska Dagbladet, en artikel med mycket ekonomi får vi lov att säga, va? Ja. Mm. Kungen är med på bild, monetär, ja. Monarki som sagt. Ja. Och inte ett ord om monetärmekanik naturligtvis. Nej. Systemet är skuldmättat, det är inte nödvändigt så. Mm. Men ja, nej, men det, bortsett från det då så kan jag instämma med honom att det är en bra fråga. Det är fantastiskt där vi fört. Mm. Många svenskar ställer sig den frågan nu. Ja. Med all rätt. Och de har ju blivit styrda dit, ledda dit. Mm. Det ser ju ändå ut som det gör. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, det är ju inte fel som man säger. Det går inte så bra för regeringen. Och nej, det gör det inte. Men nu ska de sänka bensinpris. Mm. Snart minns ingen när Sverige var bäst. Titta, det kommer det en till. Ja. Svenska Dagbladet igen. Jag tänkte, nej. Att du, jo, hör du inte det? Jo, det var det väl. Jo, det var svenskan. Det var det. Ja, just det. Ja, just det. Ja, internet minns i alla fall. I Sverige ja. Besitter man seniora positioner när man är på ett ungefär mellan 40 och 70. Alltså, därefter lever man de flesta förhoppningsvis ytterligare några decennier. Men i normalläget är man borta senast ett halvsekel efter att man befunnit sig i närheten av maktens centrum. Det innebär att samhällets händelsehorisont också befinner sig ungefär 50 år tillbaka i tiden. Vill man ställa till frågor till någon som vet vad som sades i departementskorridorer och styrelser på 70-talet gäller det att passa på nu. De flesta är redan döda och snart är alla döda. Gränsen kryper förstås hela tiden framåt. Den passerade precis Norrmalmstorgsdramat. Från den borgerliga regeringen som tog över 76 för 47 år sedan lever idag 4 personer, den yngsta är 82 år. Därefter återstår historieskrivningen, men inga minnen. Det har alltså blivit sent på jorden. Andra världskriget är borta. Det som fyllde Råsundas läktare på VM-finalen mot Brasilien är nästan försvunna. Det där var mycket konstigt fotbollsfinal, hör du? Det var mycket konstigt. Det som satt hemma vid tvn och de lurades av den där nylonstrumpan, alltså man skulle ta en nylonstrumpa över tvn som var svartvit så blev det färg-tv. De är också på upphällningen. Man kanske ska säga tacka lov, jag vet inte. Ja. Inte utan. Så kan man hålla på. Vietnamdemonstrationerna, kanske var därför de tog med det här med nylonstrumpan, att nu är inte folk hur dumma i huvudet som helst, som de uppenbarligen var då. Ja. Så kan man hålla på i alla fall. Vietnamdemonstrationerna, ja, kanske det är hälften borta. Berlinmurens fall, de som inte ens har de vagaste barndomsminnen är redan 40 och börjar känna de första krämporna. Poängen är inte att sprida åldersnöja, utan att uppmana till eftertanke när nu en viktig epoks minnen försvinner. Jag tänker på en av vår historias mest kända, omdiskuterade, upphåsade och förtalade tidsperioder. Ingen vet exakt när den tog slut, men allt från 60-talet till 90-talet har föreslagits som tidpunkt. Så har ni några frågor om när tiden
för när Sverige var bäst och rikast i världen. Passa på att ställa dem nu. Snart med, minns ingen längre hur det var eller vad det var som gjorde det här möjligt. Ja, du. Det där lilla artikeln går inte av facket, tycker jag. Nej. Faktiskt. Det som jag tycker är... ska vi se slutet här. Jag tänker på en av vår historias mest kända omdiskuterade, upphausade och förtalade tidsperioder. Ingen vet exakt när den tog slut, men allt från 1960-talet till 1990-talet har förslag som äntligen. Vad har vi sagt här idag? Vi noterade väl att JFK där, det är en tidig 60-tal. Där förstods det kanske att fan, det här var större än... Ja, Grisbukten 61. Ja. Mm. Och kan vi tänka oss att insikten drabbade de som motverkade det här, att fan, det var större än vad vi till och med drog djupare. Och sen kör de hela på 90-talet, så jag misstänker mer och mer på 90-talet någon gång. Det är där som de motverkande krafterna verkligen får nackatåg på kärnan. Ser mer och mer ut så för min del. Och det betyder ju då i så fall att nu har det tredje decenniet vi är inne på att motverka. Med motverkande krafter som ledning i det dolda. Och det är 30 år ganska snabbt ändå i så fall. Jag tror det kommer stå oemotsagt ganska snart. Möjligtvis. Det börjar fan ut, ja, tidsaxlarna börjar se ut som de gör bara helt enkelt. Ja, vi behöver ju inte flytta på det saker. Nej. Utan vi säger ju fortfarande bara så här ser de ut liksom. Ja. Ur olika perspektiv. Det är ju bara konstigt att det hände då och det hände så kom, då. Nu kommer den här artikeln i Svenska Dagbladet igår. I kombination med övriga. Ur perspektivet av Sovjetrabulisten där och kapitalist världens gapigaste Alex Jones liksom. Ja, det är så. Och sen jag tänker på en av mest kända om upphörelsen. När var Sverige som rikast då? Ja, det var kanske inte på 1600-talet ändå. Det kanske inte var det, nej. Det kanske var på 1900-talet. Kanske det, kanske. Det var många som fattade bara. Ja. Och befolkningen fick inte så stor del i det. Mm. Vare sig då eller nu. Vare sig på 1600-talet och 1900-talet. De fick ju lite mer på 1900-talet än på 1600-talet. Ja, men lite så. Ja. Ja. Och det ligger ju också fru till undergången för makten. Ja. Ja, vi började ju med lite grann om... Höll jag på att säga Gro Harlem Brundtland, det var det väl inte riktigt kanske. Men det var ju norrman i alla fall vi började med. Stoltenberg, ja. Och han var ju så ledsen för Anna Lind. Ja. Av glädje bygger man musik, fanns det en låt med Lill Lindfors, var det inte det? Uh-oh. Ja. Musik ska byggas av glädje och glädje bygger man musik. Men tid var att komma och tid var att gå verkar ju lite grann som när det går runt här. Och de 20 år som har gått sedan mordet på Anna Lind har förändrat Sverige. Om hon kunnat ta över efter Göran Persson vill han inte spekulera om i det här då. Utan han säger då att hon är väl skickad för den typen av uppgifter. Framförallt hade hon engagemang i den gröna delen och den internationella. Och då kommer den komma tillbaka till då det här... Ja, nu för övrigt så kan vi ju säga den här, helt garanterat är det så här att den här regnkartan tänkte du på? Eller vad du tänkte du på? Bara skammen kan rädda Ryssland. Jaså, den kanske vi ska ta först istället då. Det kanske är bättre så, men jag tänkte en annan takt på det. Men vi gör så istället, vi tar, då kan väl du läsa den då till exempel. Så, nej, den är ju skitlång, måste du läsa den? Hela. Ja. Eller skit. Ja, går men, du, ja. Jag vet inte. Jag kan ta det, för det finns egentligen bara en, det är slutet här på
det var vad som är inne på förut. Och då skriver de då så här, tsarimperiet löstes upp på några månader. Sovjetunionen föll isär på 3 dagar. Och Putins maktvertikal kommer falla sönder på några timmar. Mm, mm. Och då skriver jag, och det är ju inte utan då ironi faktiskt. Endast i Ryssland och ingen annanstans på hela planeten. Och det beror på att Ryssland har den mest vilseledda och hårdast kognitivt formaterade befolkningen på hela planeten. Mm. Vad sa jag i början på detta? När ett system går från utsidan in mot centrum. Oh. När det väl når centrum, de som befinner sig där kommer uppleva att det här gick fort. Ja. Och det här behöver inte handla om Ryssland alltså. Nej, det behöver ju inte det. Nej. Och hela det är kanske inte Ryssland som har den mest vilseledda och hårdast kognitivt formaterade befolkningen på planeten. Ja, det kanske inte är det, nej. Alltså var det ju den här regnkartan med Stureplan, och det handlar ju alltså om det finns en jävla massa tunnlar där. Och precis här vid Nybrokajen då in mot Berzelii park och Hamngatan och det här. Där finns det extremt mycket tunnlar. Där måste man ha källarna på de fastigheterna. Där måste man ha pumpgropar. Pumpar allting uppåt där istället. För det ligger under vattenytan. Ja. Det här. Och det är världens sjö. Blir det regn där så kommer det bli vattenfyllt där förr eller senare. Det är en jävla miljö där nere alltså. Watch the water. Ja, exakt alltså. Mm. Precis, och då tänkte jag, den stryker vi lite sådär alltså. Och det är inte så konstigt egentligen det här, utan bara skammen kan rädda Ryssland. Man kan ju säga så här, ja, vems skam? Mm. Ja, det är en bra tolkning på det. Vi kan säga så alltså. Ja. Mm. Det är väl liksom det som är grejen här. Mm. Grejen är att jag tror faktiskt att Ryssland klarar sig, även om någon som borde skämmas inte har vett på att skämmas. Du klarar sig nog Ryssland. Men ja, det tror jag också. Så. Och Stureplan dränkt och Solvalla en insjö. Och som sagt, det är vad det är alltså. Och sen kommer vi då tillbaka till det här med Anna Lindh där vi började de här grejerna. Och Göran Persson, han har aldrig varit rädd. Jag tror inte Anna var det heller. Och ja, det är ungefär som, vad ska man säga, den neurologiska intelligensen hos Göran Persson, som visserligen har ett bollsinne sådär, men vi kan väl säga så här, ja. Jag är helt säker på att han kastar amerikanska fotbollar. Nej. Det finns inte på en karta helt enkelt alltså. Ja. Det där är ju lite som... Och det är ju den här artikeln som han alltså kläcker ur sig. Så här, det här är ett citat. Vi är ett land som har präglats av ganska blygsamma entreprenörer och de finns kvar. Jo då, säger du. Så kan man säga så när jag läste det där var jag nästan på väg att ringa dig och säga, det har hänt något konstigt här alltså. Jag vet inte. Jo, det gör jag ju naturligtvis, men ja, det går ju fort i hockey, det svänger fort i hockey nu. Ja. Det är ju så alltså. Mycket speciellt alltså. Ja, för sen har du ju ytterligare en som du började söndag med från Dagens Nyheter. Där Putin pussar djävulen. Mm. Och rubriken är att Putin vill styra världen med en häskaring av guld. Mm. Och det läste jag något som jag aldrig har hört förut faktiskt. Då ska alltså Putin tydligen ha gjort 9 guldringar. Ja. Och gett bort 8 stycken till provinser och behållit den själv. Ja. Ja. På tal om konspirationsteorier och sagor och fantasynoveller. Ja. Och sen visst är det fantastiskt att den här Sagan om ringen, den filmatiserades till slut där då. Och idag, 20 år senare efter att han kommit, men alla har ju sett den. Alla vet vad orker är. Och alla, vi har ett gemensamt språk, ett globalt gemensamt språk över det här. Så, så det blev. Ja, men så. Så det bidde. Ja.
Ja, härskarring av guld, ja. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Annars är den artikeln så det står mycket bra i artikeln ändå. Jo, men det är bara byta ut allting till det omvända som vanligt liksom. Så att, ja, det är bara att sen, 180 grader på det. Men sen skriver artikelförfattaren så här som heter Björn Wiman, vilken, ja, du vet säkert vem det är, jag gör det inte. Han skriver så här: jag vaknar som en nattsvart pessimist, men arbetar mig ju längre dagen går in i en ljusare sinnesstämning. Mm. Författaren Göran Greider, nu blir han är författaren alltså, utbrast nyligen att världsläget numera är sådant att han vaknar på morgonen som optimist och går och lägger sig som pessimist. Ja, i Göran Greiders fall förstår jag att det är så, faktiskt. Nu larmar det här, nu har vi kört två timmar. Okej. Ja. Jag tänkte att vi skulle köra till 2.14, för det gjorde... X22. Jag vet inte om den stängs av här då, eller? Då kör vi på 2.15 i så fall. Jag vet inte. Nej, men den spelar in fortfarande, så det är inget. Ja, stängs det av nu så slutar vi nu. Men vi kan köra en stund till, alltså. Det gör ingenting. Ja, det finns ju grejer på. Ja. Vi har inte kommit i närheten av att vara igenom det här, så det är vanligt. Ja. Och ja, han tycker i alla fall den här liran då, Wiman, han tycker att de här tankegångarna från sagans värld är långt mer verklighetsförankrade än det mesta som skrivs i dagens politiska mediala offentlighet. Tolkiens berättelser är inga rosenskimrande sagor om det goda segrar över det onda. De förnekar inte existensen av vad som har förstörts, den skada som skrivarna av det, men vad som har förstörts ska det väl stå egentligen. Den skada, den död och det oläkbara sår som världen åsamkas är permanenta och går inte att släta över. Ja. Ja, överlag kan man väl säga så, då så blir han alltså en nattsvart pessimist när han vaknar och arbetar sig in i den ljusare sinnesstämningen och så vidare. Ja, han Wiman gör det. Ja, precis alltså. Greider då är tvärtom. Mm. Ja. Ja. Jag kan inte själv, fortsätta. Själv jag måste vakna. Fortsätta. Ja. Själv vaknar jag liksom och liksom, ett nytt försök. Vad kul. Mm. Ja, men det, så här var du vill, men det är en ganska bra start att vakna på morgonen. Ja. Att gör det, så, ja, det är liksom... Ja. Ja, ja. Ja, jag vet inte vad ska jag säga. Ja. Ja, nu är vi väl Alex Jones och träningsoverallen där. Alltså. Mm. Klädd för dagen i rutig flanellskjorta. Ja. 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 Det, ja. Ja, vad ska jag ska ärligt säga att jag lyssnar kanske första minuten, sen jag pallar inte med dem helt enkelt. Men med det sagt så, suveränt gubbar. Ja, det... Trevligt att se att ni möts överens, Toppe. Ja. Ja, det är för mycket för mig, jag orkar inte med dem. Men ni fyller fan i funktion, absolut. Och så turkarna då aviserar en satsning i Ljungaverk i det här långa huset, du vet. Mm. Ja. Binder där och kollat på det. Och... Ja, det där. Mm. Nu är det server, turkisk serverhall här. Eller ja, det är ju inte säkert. Han heter ju turk i stort sett, men det är inte säkert att han är turk. Nej, det är inte säkert. Nej. Faktiskt. Säger, han heter Yilmaz Türkan. Ja. Men som sagt, han kan ju vara kines eller något. Vet kan han vara, kan han vara, kan han vara. Det är fan inte lätt. Nej. Men ja, visst, han aviserar en... Ja, då, han finns ju, alltså, det är 5 år sedan de flyttade in det. Sigrids Communications. Men nu så... Nu har han börjat vädra morgonluft, för han säger att det finns inga hinder längre. Nej. Säger han. Och så berättar han om en förestående expansion. Mm. Ja, nej men då jag tycker vi ändå alltså... Vi behöver inte, vi kan ju kladda på här i dagar liksom. Vi kommer ju aldrig. Finns ingen större anledning. Nej, det finns, vi har väl kört så det räcker, tycker jag. Ja. Ja, vi gick över. Vi kan konstatera i alla fall att söndagens mediaskörd i det här landet var något utöver det vanliga. Ja, det kan vi säga. Och konvergerade väl hyfsat väl. Ja. Vi kan säga att en ny vecka är igång och ni ska ha det största av tack för allt ni gör, och vi kommer att återkomma senast onsdag som vanligt. Det blir ungefär. Om inget oförutsett inträffat så. Så är det så. Ja, med det kära vänner, vi syns och hörs senast på onsdag, så får ni ha en trevlig måndagkväll. Absolut. Hej hej. Ha det.